Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Välkomna tillbaka till MMA-panelen. Mitt namn är Isabel. Vi har ett fullspäckat program framför oss. Vi ska prata om bland annat UFC Fight Night 98. Vi går in lite smått på Bellator 163 och lägger störst fokus på UFC 205 som vi alla har väntat på. Men vi börjar med att presentera killarna som sitter bredvid mig och börjar med Nadine Karlman. Tjena. Hur är läget? Det är hype. Det är 205. Härligt. Conor Show går vidare. Mm. Och du ser bättre ut i ansiktet. Ja, ja. Det var någon som frågade dig i kommentarsfältet. Hur såg den andra killen ut? Inga kommentarer. David Bjelkeden. Ja. Hur är läget? Det är bra. Precis som jag ser ut. Precis som du ser ut. Ja. Som jag sa tidigare. Ja. Du ser ut som Conor McGregor. Fast inte rödhårig utan lite... lite svennig. Ja. Step up. Step up. Hesse Mocke, apropå step up. Ah. Oh. Det här är... Det är jävligt bra att inte säga, men det är okej, okay. Vi lever än så länge och vi hoppas på att det kommer bli bra shower framöver och vote Hillary. Skulle inte du skörda Q4, vad händer? Det kommer, Trump har förstört lite för mig nu, så att vi väntar nu Hillary nu. Senare delen av Q4. Vi får se, vi kanske som sagt kan köra ett specialprogram för valvakan imorgon. Men yes. Idag kör vi lite MMA, ja? Och vi kliver rakt in på UFC Fight Night 98 som ägde rum nu i lördags i Mexico City. Precis, Mexico City. Och det var på den höga höjden som vi pratade om förra veckan. Och den första matchen vi pratade är RDA, Rafael Dos Anjos, som tog sig an Tony Ferguson. Och det var ju ingenting som påverkade dem, den höga höjden. Nej. Så hur såg matchen ut mellan de två? Ja, men det var en högklassig MMA-match. Och tycker, med tanke på att vi ska prata om lättviktstitelmatchen senare här i programmet, så får man verkligen säga att de här killarna höll klass. Och till en början såg det ut som jag i alla fall hade trott, att Rafael Dos Anjos tog kommandot och dikterade med sin Muay Thai och sin press. Och hade ju första ronden klart. Men sen så kom Tony Ferguson igång och framförallt hans boxning och hans sätt att hitta press och använda sin räckvidd. Någonting vi inte pratade om så mycket inför, hur mycket räckviddsskillnad det var faktiskt. Mm. Och den utnyttjade han fint. Och sen framförallt, vi visste att han var järn. Vi har ju sett hur han bara går igenom Barbosas sparkar tidigare. Och den här gången gick han igenom RDA slag och sparkar. Och han rör ju inte min, han bara fortsätter komma. Och han släpper ju aldrig det här tempot. Han måste ju vara en sån mardröm att möta oavsett vem det är i den här viktklassen. En kille som är så avig, som orkar så länge och framförallt kan ta stryk. Han kommer bli jobbig oavsett vem som är hans nästa motstånd. Mm. David, vad tyckte du om den här matchen? Ja, som sagt, jag pratade ju mycket om momentum förra gången. Men jag tycker att Rafael Dos Anjos startade exemplariskt i första ronden. Sen kom den här eye-poken och sen vände det ju totalt. Så frågan är hur mycket den spelade roll. Men också tror jag att jag tror att Rafael Dos Anjos skadade i benet. För att han slutade sparka också i samband med det. Någon väntar på sin tur där. Så jag tror att det var det. Jag tror han skadade benet och hans game är mycket sparkar. Och det känns som han sparkade inte på två ronder. Sen började han sparka lite igen. Så kanske det blev lite smärta, kanske släppte. Mm. Men jag tror att den här eye-poken gjorde väldigt mycket också. Mm. Kan du hålla med dig? Men all cred till Ferguson. Mm, verkligen. Jag håller med 100% med herrarna. Och det David sa var ju ganska... synligt. Jag tyckte första ronden dominerade han. Jag bara, okej, det här kom bli en lång natt för Ferguson. Men sen så, eye-poken kom. Han slutade sparka. Tidigt i andra ronden tror jag inte han skickade ut någon spark överhuvudtaget. Så att det måste ju ha någonting. För att skulle vi fått se en Dos Anjos som hade fortsatt med sin gameplan, så hade nog matchen blivit betydligt annorlunda. Jag säger inte att outcome hade blivit annorlunda, men matchbilden hade blivit annorlunda. För att man såg att han var steget före hela tiden. Han skadade, han slog ner till och med en gång Ferguson med en spark. Så att ja, det tar ju bort en del av hans gameplan. Så att det var lite tråkigt. Eye-poken, vet du tusan hur det påverkar. Men på något sätt måste det ha påverkat honom. Framförallt så det han saknar i skönhet, Ferguson, kompenserar med Will alltså. Vilken jävla typ. Något fick han i alla fall. Mm. Men om vi kikar lite grann på RDA, Nadim, vad är anledningen till hans det här, vad ska man kalla det för, fall?
fall och fall. Alltså, han är fortfarande en fantastisk fighter och han möter de bästa i världen. Så det är klart, vi var inne på det förra veckan att han har lämnat Kings MMA. Och i en sån här tät femrondes match där det krävs små justeringar så är det klart att det kan vara kostsamt att ha nya tränare. Mm. Så det är någonting som kan påverka, men han är ju fortfarande en högkvalitativ fighter. Man ska komma ihåg det att sen Rafael dos Anjos egentligen sprang iväg på den här streaken när han började slå Benson Henderson och resterande, så är det ingen som har hanterat honom på det här sättet. Visst, Eddie Alvarez slog honom med en träff och Khabib grapplade ner honom, men just att slå honom stående, vinna poäng mot honom stående, det har vi faktiskt inte sett förut mot något annat motstånd. Så jag tycker på något sätt så ska vi nog hylla Tony Fergusons insats och inte klanka ner på dos Anjos. Mm, och på vilket sätt ska UFC hylla Ferguson då? Vad väntar honom? Alltså det finns ju två killar nu som har vunnit 9 matcher och det är han och Max Holloway. Det har aldrig hänt att sådana killar inte får titelchans. Och de gör det ju också kanske de två svåraste viktklasserna i UFC med mest talang. Så det är uppenbart. Det har ju kommit en liten sak som har förstört kön i form av Conor McGregor. Så att vi får avvakta vad som händer här på UFC 205 och så får vi ta beslutet lite beroende på vad som händer i titelmatchen och vad som händer i Michael Johnson mot Khabib. Mm. Jag tycker framförallt så var det två grejer som stack ut. Hans jabbar var fantastiska. Han använde sin räckvidd. Han är ju inte så känd för att använda sina majarna. Han brukar hoppa in i olika tekniker och var väldigt avig. Men det här matchen så höll han sig faktiskt ganska, om vi skulle säga rätt, vad heter det, konservativ. Han var väldigt noggrann, han var väldigt precise. Han var ju lite vild också. Men det, och sen såg man andra grejen som vi har sett dos Anjos flora, är när han blir pressad bakåt. Han blir pressad konstant. Även mot Clay Guida så blir han pressad. Och dock förlorade han den matchen på grund av att han bröt käken. Men han gillar inte att bli pressad bakåt. Och det är inte många som har lyckats pressa honom bakåt. Rafael dos Anjos är en kille som pressar alla andra. Men då visar han att han det är en bit i hans game som han inte behärskar. Sen så vet man ju inte om det var någonting med benet. Nej, eller det ska bli intressant att få höra vad som. Men jag tyckte framförallt att det såg jobbigt ut för han blir pressad bakåt. Vi har ju sett många fighter som kan bli pressade och hantera det. Men han är inte ens just den fighten. Ja, vi får väl gratulera den här Tony Ferguson som också för den här fantastiska matchen mellan de två killarna. Det var otroligt intressant. Nästa match vi pratade om är Charles Oliveira som tog sig an Ricardo Lamas. Och det började ju med redan vid invägningen där Charles Oliveira vägde in 9 pounds för mycket. Och så har det även uppkommit efteråt att man har sett bilder på honom trycka i sig 2 Big Mac på McDonald's 2 dagar innan. Så det jag tror det var lite misstolkat just den bilden. Jag tror att det han hade lagt upp 2 dagar innan var: jag saknar det här så mycket. Mm. Inte att han faktiskt var där. Men det hade varit någon vittne som hade sett honom. Ja, det är möjligt. Det kan vara åt båda hållen, man vet inte. Men i alla fall, han vägde in 9 pounds för mycket och fick därför 30% utav Lamas fick 30% utav gaget. Mm. Men om vi fokuserar på själva matchen, hur såg den ut? Ja, man måste ju säga det innan vi går in på matchen att sympatin oavsett är väldigt liten, för det här är femte gången det händer. Och det är lite komiskt att han skyller på hög höjd, för det är knappast så att alla andra matcher han har missat vikt har varit det. Men om vi ska titta till matchen så hade ju Charles Oliveira sina stunder, och mycket av det handlade om att jag sa att det här var en av de få matcherna när Lama skulle gå in och egentligen hålla defensiv grappling. Han skulle inte vara offensiv med sin grappling. Och till en början gör han ju rätt. Han försvarar en nedtag och vänder Charles Oliveira och hamnar i topposition. Men han har ett läge där han kan separera i första ronden och inte gör det. Och där visar ju Charles Oliveira hur duktig han är som grappler. Han får ju liksom ryggen och sätter han i ett par farliga situationer som Lamas tar sig ur. Och i andra ronden så är det ju återigen Charles Oliveira som tar kommandot och får matchen till marken. Men Lamas lyckas vända och sätter in den här guillotinen. Och andra raka guillotinförlusten för Charles Oliveira som åkte på samma teknik mot Anthony Pettis. Mm. Så att väldigt, väldigt tufft för Oliveira. Jag menar dels att återigen missa vikten, vilket jag tror UFC kommer nog säkerligen göra en Lineker med honom och tvinga honom upp till 155. Han har ju missat en viktklass. Han har ju missat, ja, han har missat vikten i 155 också. Det var ju, ja, men det är riktigt dåligt. Jag tror fan om han kan bli kuttad om jag ska vara helt ärlig. Och, ja, absolut. Och sen också vara submission-specialist som han är och ha en stolthet över det och sen bli utdragen 2 gånger i rad. Det är klart att han är ett tufft läge. Alltså på tufft läge, hur kändes det för dig som hade tippat på Oliveira och han faktiskt börjar med att dominera och sen så åker på den där? Hur kändes det? Nej, jag ville ju bara ringa Nadde och hälsa här i, liksom, efter första ronden. Bara, alltså, vad fan snackar ni om? Men man fick se skönheten med MMA, men också det som kan göra en själv så jävla förbannad. Om du frågar i min bok så var det slakt.
fram till giljotinen. Han hade inte någonting att sätta emot i någon enda situation. Förutom det där första kastet när han vänder. Eller han blir nedtagen och vänder i luften nästan. Och hamnar liksom över. Men ja, alltså. Det måste kännas för jävligt att vara Oliveira och liksom vara så bra. Och sen vänder det sig på en sekund. Mm. Och den satt långt inne också. Precis som du sa. Att, att man är submission specialist och så fått åka ut på giljotin två liksom matcher. Och jag tycker att förra matchen mot Betis var nästan samma sak. Han var inte lika övertygande som i den här matchen. Men det var han som förde matchen och jag tror han ledde på poäng i alla fall. Mm. Tills han det var jämnt, blev submittad. Vad tyckte du om... Jag ska inte säga skit om det. Det känns lite här, känns lite här. Precis, han blev lite så här tillbakadragen. Vad tyckte du om killarna? Lammas är ju den han är liksom. Han är en gatekeeper i den viktklassen. Han har väl gått 50-50 sen förlusten mot Aldo. Han vinner, förlorar, han vinner. Så fort han börjar närma sig så förlorar han en. Han påminner mycket om Michael Bisping tänkte jag säga. Men jag får ta tillbaka det för att Bisping är den mästaren nu för tiden. Tydligen nummer ett också. The greatest. Det där fattar jag inte på. Nej, för helvete. Nej, men så att Lammas är ju där han är. Och jag blir bara irriterad när han är så jävla oprofessionell. Oliveira, jag hade inte blivit förvånad om han hade blivit kuttad. Hade det varit rättvist? Ja, absolut. Missa vikten fem gånger. Det blivit utdragen två gånger. Jag har ett 50-50 record. Bort med honom. Han var bra fram tills dess, men det är någonting. Jag tror att han ger upp. Jag tror att det är hans psyke som sviker honom. Jag tror inte han är tekniskt sämre än varken Pettis eller Lammas när det är i jiu-jitsu-biten. Att han sätter sig i de situationerna på grund av att han bryter ner sig själv mentalt. Jag tror att han inte orkar driva vidare. Han låg där som en död fisk liksom, när han innan giljotinförsöket och ställer, alltså, jag tror att det är mentalt. Det tryter för honom. Mm. Och för han så borde jag hade tagit ett steg tillbaka, gått till Bellator och tjänat mina benches där borta och bara fått en mental break. Jag tror att han är mentalt tillräckligt stark för att vara i UFC just nu. Han klarar inte av vikten, han klarar inte av det ena och det andra och tredje. Så att... Men han har förbättrat sin fysik, Lammas, väldigt mycket. Ja. Så jag trodde också att han inte skulle orka i tempot. Mm. Men, det blir verkligen ett test, speciellt när man kommer upp på de här höjderna också. Ja. Om vi kikar på framtida motståndare för eller matchningen för Lammas, vad ska vi titta på då? Jag har kollat på en match som kommer nu, det är Doho Choi mot Cub Swanson. Han har ju slagit Cub Swanson väldigt länge sedan, och Doho Choi är en up-and-comer. Tyvärr har ju han cirkulerat där lite som en gatekeeper, som Hesse sa, så att det roliga hade väl varit om Doho Choi slår Cub Swanson och får möta Lammas. Mm. Ta det sista steget. Har ni några förslag? Nej. Vinnaren av Jeremy Stevens, Frank Edgar. Mm. Kanske, de går väl nu så att det är väl en ganska bra matchning. Makes sense. Vi får se, och även gällande Charles Oliveira, vad som the outcome blir för honom. Om vi får se honom mer eller inte. Vi lämnar UFC Fight Night 98 och pratar lite kort om Bellator 163, där vi har en ny lightweight champion. Light heavyweight champion i form av Phil Davis. Yes. Och hur har vi kommit till den här till den här positionen? Ja, det är inte så många som är superinsatta inom Bellator. Nej, men vi vet ju att Phil Davis lämnade UFC och han har gjort ett par matcher i Bellator nu. Han vann ju bland annat den här turneringen där han segrade över Francis Carmont i finalen, och han fick ju sin titelchans mot Liam McGarry, som har varit toppen av den viktklassen och är ju känd som en jiu-jitsu fighter. Han drog ju bland annat ut Tito Ortiz med en inverterad triangel under förra året, men här var det andra bullar. Phil Davis visade ju återigen vilken fantastisk grappler han är. Men jag tror att ibland har man glömt bort det när man såg hans UFC-karriär, för att det blev mycket stående fighter på slutet och där glänste han inte. Men han är ju verkligen speciell på marken. Jag menar, brottningen har ju med sig, men också hans jiu-jitsu i form av det. Han neutraliserade i stort sett alla positioner och dominerade ju Liam McGarry klart, så att han vann ju till och med 50-43 på något av scorecardsen med 2-10-8 ronder, så det kommer bli väldigt, väldigt svårt att se vem som ska kunna utmana honom i den här viktklassen. Det finns inte direkt många prospects på G upp. Var det en bättre Phil Davis vi fick se? Bättre och bättre. Han får ju matchen in i delar som vi inte har sett han på väldigt länge, och där är han väldigt, väldigt bra. Så att det var ju en motstånd och en matchning som passade honom väldigt väl. Mm. Har du sett den? Jag såg faktiskt partial. Jag såg det här, man kan se highlights. Mm. Och han gjorde en Phil Davis. Jag tycker personligen att han gjorde rätt val att gå till Bellator. Jag tror ett, han tjänar betydligt mer pengar i Bellator. Två,
Han har friheten att göra det mesta. Tre, han är en stjärna i en liten sjö. Fyra, det är bara ett gäng sopsäckar möter. Hans fightingstil är ju inte så jävla intressant tyvärr. Så att, ja. Han hör hemma där. Ja, hur bra som helst. Han ser ju lycklig ut till och med. Han dislike bullies. Så att, det är nu bra. Är inte det här från lördagens, eller vad blir det? Gala. Men jag hoppas att han är lycklig och stort grattis till honom. Var det någonting annat på den galan som kändes bra? Ja, alltså vi kan ju nämna att det var ett par talanger som debuterade, men Bellator har förvärvat Ed Root. Det gjorde de för väldigt länge sedan. De annonsade ju både Aaron Peake och Ed Root som är fantastiska atleter. Ed Root, om man ska prata, han är också från Penn State som Phil Davis är, men han har vunnit där NCAA, alltså det största college, tre gånger, och han är verkligen en av de riktigt hypade. Han har även tävlat i VM och han gjorde ju sin MMA-debut nu och hade en extremt dominant seger i första ronden, så det kan vara ett namn som man ska hålla ögonen på för att han har all potential att bli något stort i den här sporten. Lite veckans fighter. Ja, definitivt. Cool. Även om det är ingen hemlighet att han är en prospect. Härligt. Vi lämnar det och går vidare in på Svenskkollen. Där du, Nadim, har lite mer inside information om vad som händer ute bland svenskarna som inte bara är här på hemmaplan utan runt om i världen. Och den första vi pratar om är Sanny Dahlbäck. Mm. Han gick ju match här nyligen. Och vilken gala, vart någonstans och hur såg det ut? Ja, det var en del av K1. De har ett så här, World Grand Prix för fjäderviktare då, som Sanny var med. Och ja, jag har bara sett avslutsekvensen, vilket är brutal. Det verkar ju som att Sanny träffar med en armbåge där, och jag är inte helt säker på att det är en laglig teknik, så vi får ju se om det blir något efterspel på det. Men också det här knät som han träffar på vägen ner är ju helt otroligt, och visar ju också vilka otroliga repetitioner han har gjort i just de här positionerna. Väldigt kul att Sanny kunde hålla sig skadefri. Alla vet ju att han går ju på Rumble of the Kings också här i den 25 november, så att det var ju viktigt för alla svenska fans att han höll sig skadefri och kan gå den galan, för det kommer bli kul. Verkligen. Hade du något? Nej, jag såg den också. Sippa efter andan där. Nej, men jag tyckte det var jävligt coolt. Bra timing, bra sparkar, trevlig kille. All lycka till honom. Verkligen. Jag hoppas han vågar nu ta steget utanför svenska gränserna och kanske bosätta sig någon annanstans, så att han kan få större matcher, så han kan livnära sig på det här. För att, som alla vet, så har MMA tagit över större delen av Europa och ja. Men det finns ju vissa delar som fortfarande K1 och Muay Thai och sånt där är populärt, bland annat USA, Glory, om man lyckas komma in där och kan tjäna lite pengar. För att jag vet inte hur hans grappling ser ut liksom. Det kanske inte det han fokuserar på. Nej, han kanske tycker att MMA är kul, så att, I don't know, man. Nej, men vi får verkligen säga stort grattis till Sanny Dahlbäck. Nästa kille vi har är Erik Karlsson som skriver på för Brave MMA. Yes. Och vem är Erik Karlsson? Ja, ung göteborgare, en väldigt duktig fighter. Han har ju hunnit gå till 5-1 och han har ju 5 avslut. Hans enda förlust är mot Mohammed Abdallah. Och han skriver på nu för den här Brave MMA-organisationen. Det var den som vi pratade om när Rami Aziz gick sin senaste match. Och det är ju den här shaken från Bahrain som har ett stort MMA-intresse, som också har sponsrat SBG med Conor McGregor och bland annat Frankie Edgars camp med lite stöd. Och nu har han skapat sin egna... Jag gillar den här galan. Brave MMA, sa du, va? Ja, det är Benjis galan det här. Alltså, så att, ja, men Shaken har skapat ytterligare. Så att de hade sin första gala där i Kramia sist. Nu ska de ha sin andra den 2 december. Och det är väl troligtvis där vi får se Erik. Så det ska bli väldigt kul. Han är ju en väldigt lovande ung fighter. Så det ska bli kul att följa hans framfart. Ja, verkligen. Ja, grattis till det. Och som Davids nya manager nu. Så om inte UFC klipper in, så går vi till Brave. You better recognize Bahrain och... Där shaken hjälpte till lite. Ja, jag hoppas han kan hjälpa till lite. Han gav lite stöd, ja. Stöd aldrig fel. Han och Tjetjeniens president, de gillar ju stöd. Okej, då kör vi. Battle of Botnia har vi fått lite nya matchningar. Och vilka gäller det då? Det är Josef Ali Mohammed som vi hade på tapeten under Euro FC. Som tyvärr förlorade där. Och som jag sa då... Med tanke på vissa av de tungviktsprestationerna vi har sett, speciellt från europeiska tungviktare, så tror jag många som hoppas på Josef Ali Mohammed på den nivån. Tyvärr fick han ytterligare en förlust mot den här Fernando Rodriguez. Så nu är det upp på hästen igen. Han möter ju inte
kanske det bästa motståndet. Han kommer möta en Vladimir Chemarov som är 13-12 och en veteran som faktiskt har mött Alexander Gustafsson när Gustafsson var på väg upp på Superior Challenge och förlorade på KO. Så det ska ju vara en match som Josef hanterar på, alltså, hur han vill egentligen. Men framförallt handlar det om för honom att ta en seger och börja den här klättringen igen. Mm. Men alltid kul att se en tungviktare. Verkligen, härligt. Kul att se det på den galan. Yes, och sen har ju Viktor Gustafsson fått en ny matchning. Jag har ju faktiskt inte satt mig in så mycket i just det nya motståndet. Jag kommer väl studera de här matcherna när det börjar närma sig lite. Men han har fått en annan typ av matchning. Men jag tror han ser positivt till den också. Och han vill ju visa sitt stående där. Som är väldigt bra. Och jag tror att han verkligen söker det där första avslutet. Så att vi får hoppas att det är motståndare som bjuder upp till dans. Mm. Och fredag ute, Battle of Botnia kommer äga rum den 10 december uppe i sköna, härliga, varma Norrland. Så att följ med i utvecklingen, vi kommer uppdatera så fort vi vet mer och prata om matcherna när det närmar sig. Men med det sagt så lämnar vi över ordet till Kanon och Kalkon, Hesse. Jag börjar med kalkonen då. Nadine var inne och touchade på ämnet innan. Men nu blir det ännu mer klart hur jobbig den här situationen med Conor McGregor är för alla andra utomstående fighters. Vi har nu El Kokui som är 9 raka vinster i lättvikten. Är han garanterad titelchans? Ja, skulle inte vilja säga det. Vi har även en kille som heter Khabib som med all sannolikhet kommer slå Michael Johnson. Vad händer därefter? Vad händer om Conor McGregor slår Eddie Alvarez? Vad händer om han får för sig att han ska chilla i 6 månader? Vad händer om han får för sig att han vill, vad fan vet jag, göra det ena och det andra och tredje? Vart är vi på väg? Frågetecken, ovetandet. Det är något vi inte klarar av i den här panelen. Speciellt inte jag. Nej. Och framförallt i de här fightersen. Jag tycker det har satt UFC i en jävligt jobbig situation. Absolut. Det boostar deras Q4-rapporter. Och det boostar ungefär 25% av deras revenues för pay-per-view. Men för en longevity. Jag gillar att äta lite, äta hela tiden. Jag har amnat in it för 1 år och sen kanske hem. Jag gillar att äta i en lång period. Och nu när de håller på med sådär, de här fasonerna. Vad händer sen? När du ger all makt till en person? Jag hoppas att Dana White ber till alla värdegudar att Eddie Alvarez nu faktiskt vinner. Och att faktiskt Michael Johnson slår Khabib, för då har vi ganska stakade grejer att Conor, du går ner. Då är vi tillbaka i en rutin, tillbaka som vi kan ny... följa. Ja, men skulle han mot förmodan vinna den här matchen? jag tror att Hesse räddade det där lite. Ja, jag hörde också. Nej, jag skulle prata annars. Så skulle vi få ett jävla problem. Mm. Vi skulle höra massa negativa åsikter. Vi skulle höra ännu mer problem. Inte nog med att de har problem så kommer de få ännu mer problem. Och det är bara de själva som har satt sig i den här skiten för att de ville se Benji snabbt. Och snabba Benjis, it's not good Benjis. Långsamma Benjis är bra Benjis. Mm. Så att lär er, det finns skillnad på Benjis och Benjis. Så att den problematiken har vi ju återigen. Och för att bry på ett problem till nu, jag har ingen kanon, det är en kanon en El Kokui, men för att ta ett till dilemma är ju faktiskt Michael Bisping. Michael Bisping har ju innan Rockhold blev skadad gått ut och sagt att han vill göra en quick turnaround. Han vill möta GSP, kalla GSP för en, jag vet inte, pregnant mother eller fan eller han kallat för honom. Han kallar för, jag slår han med en hand. Han vill möta Nick Diaz. Han vill göra det ena och det andra och tredje. Nu, mina damer och herrar, så blev ju Jacare fri. Då kom ju hans manager på en briljant idé. Du vill ju fightas i 206. Du vill ju ha en spot där. Du vill ju ha en quick turnaround. Varför ska inte ni mötas? Nej, men nu är stackars Bisping skadad. He's unable to fight. Han gick på läkarkontroller. Ja, nu helt plötsligt börjar han gå på läkarkontroller. Är inte det ganska smart? Om man vill tänka på Benjis. Nej, men det är ju, du saboterar ju ditt egna varumärke. Jag säger ät lite, ät hela tiden. Det är därför säger jag ibland tala i silver, tiga i guld. Gäller inte mitt fall, men gäller alla andras fall. Såklart. Ja, exakt. Så att jag menar, han stack ut hakan och då kom ju hans manager och sa, vet du vad, Jacare är ledig, let's fight. Han skett på sig, ville bolla mästarvältet i 3 månader till, vad fan han ville göra. Och därför ville han inte ta matchen. Nu vart han helt plötsligt skadad och inte möjligt till att fighta. Så att Nadims förra veckans kanon kastade ju trashcan. Och han suger, Bisping your shit.
He doesn't talk the talk and walk the walk. Så vi har två kalkoner, så vi gör dubbel fuck you den här veckan. Tack så mycket. Tack själva. Tack. För jag tycker fortfarande det är kärlek, även fast det är kalkoner. Ah, okay. Det är kärlek. Ja. Det är inlevelse, det är min... Men i och med att du nämnde det, Nadims kanoner, han har ju faktiskt en ny lista den här helvete, gången. Måste vi såga den igen. Och den här veckan så lyfter vi upp topp 5 UFC-galor. Så att nu ska vi lista de 5 bästa UFC-galorna. Ni där ute, spärra upp öronen, papper och penna. Skriv ner det här för att jag tror att det är en bra lista. Okej, kör på då. Om vi börjar på 5:e plats. Yes, då har jag gått tillbaka till början. UFC 1. Den måste vara med på den här listan. Och framförallt kanske den chocken första gången man tittade på det här. Man visste inte vad man skulle förvänta sig. Och framförallt kanske den här fantastiska storyn med hur den lilla Royce Gracie besegrar alla i turneringen. För de som har sett från start så är det ju väldigt häftig första match där när Gerard Gourdeau sparkar ut tänderna på Taylor Tullio, den här stora sumobrottaren, och kommentatorerna är i sån chock för man visste verkligen inte vad som skulle hända. Så på något sätt kände jag att det var här vi ska börja. Ja. Härligt. Nummer 4 så har jag faktiskt valt en som inte var för alls för länge sedan, och det är UFC 189 med McGregor Mendes. Jag tycker den galan var ju så hypad, dels med att Aldo skulle gå på den. De hade världsturné, jag tror UFC 189 är säkert det som har sagts flest gånger i den här promotion tour. Och sen så kom då beskedet att Mendes skulle kliva in. Men jag tycker på något otroligt sätt så behölls intresset för galan. Och dessutom så hur galan fortsatte, det var ju Tim Means och Matt Brown med sin fantastiska fight. Sen hade vi de här två hoppknäna från Thomas Almeida och Jeremy Stevens. Och sen så gick vi in i kanske den bästa titelmatchen genom alla tider med Robbie Lawler och Rory McDonald. Så det är klart att det var fantastisk uppbyggnad till den här main event som också levererade. Och man kan även nämna det att här gjorde ju UFC om sin grafiska profil. Den som vi ser idag. Så det var också mycket nytt i form av det visuella och hur de la upp pay-per-view och så vidare. Det stämmer. Ja. Yes. Nummer 3 så har jag gått till UFC 101. BJ Penn mot Kenny Florian. Och det här var ju efter BJ Penn hade förlorat mot GSP, som han kom tillbaka ner till lättvikten. Och det här är ju, BJ Penn är ju en personlig favorit till mig. Men framförallt så var jag tvungen att ta med den här galan på grund av scenerna i Co-main event, när Anderson Silva gjorde The Matrix på Forrest Griffin. Jag har aldrig varit så häpnad eller så så förtrollad av en prestation i buren än vad jag var när Anderson Silva avslutade. Det var ju verkligen en första gång upplevelse. Ja, det var helt otroligt. Det var som att det var scripted. Det var sjukt. Yes, och sen till nummer 2. UFC 117. Anderson Silva mot Chael Sonnen 1. Jag tycker ju, det var inte så mycket med själva kortet förutom main event. Alltså det hade ju bubblat så länge. Chael Sonnen hade ju varit på Anderson Silva så länge, och den största genom alla tider höll på att falla mot sin största rival. Och att komma med den där triangeln i sista ronden precis på slutet, det var en sån episk titelmatch att den glömmer man inte. Nej. Och sen nummer 1 så är det ju faktiskt UFC 100. Jag tycker fortfarande det är guldstandarden. Dels hur hypad den var som pay-per-view, men också att varje match levererade. Vi hade ju, som vi har pratat om, Hendersons fantastiska knock på Bisping efter de hade varit i The Ultimate Fighter, och publiken skrek USA, USA. Ja. Men framförallt också, jag tycker kanske GSPs bästa insats i UFC. Jag tycker han var så dominant mot en Thiago som hade kört över allt motstånd. Och den nivån som man fick se GSP på då, det är en wow. Och sen självklart då Brock Lesners revansch på Frank Mir, och hur han stod där och hade saliv i munnen och skrek på alla kameror och var helt tokig. Det var verkligen, han var värd en så stor main event, och det var häftigt att se. Så att, tyvärr levererade inte UFC 200 på samma sätt, men förhoppningsvis är det UFC 205 en bättre. David, berätta, hur var känslan på den här galan? Jag måste bara fråga, var det då han sa, do you see me now? Nej, det var det faktiskt inte. Do you see me now var när han slog Heath Herring i sin andra match, och han liksom ville säga, ser ni att jag har talang? Nej, det var grym stämning. För du har faktiskt varit på både 100 och 200. Ja. Vad var skillnaderna? Största skillnaden? Nej, alltså det här med 100 hade jag planerat så länge, och liksom jag flög dit med hela familjen till Vegas, och även min bror som bor i LA, och så gick han och jag på galan. Och sen så var vi med Thiago Alves både innan, och sen så var vi på efterfest efter galan. Men det var häftigt att se, och det var ju liksom
höjdpunkten var ju ändå när Hendo sänkte honom. Mm. Och de frågade sig, varför slog han igen när han liksom började avsvimma? Nej, det var för USA. Och så började hela publiken bara, USA, USA. Fick han böter för det här? Det var USA. Det var andra tider då. Ja. Ja, men härligt. Det var grymt. Vad tyckte ni om listan annars? Ah, han har gått mycket på kärlek och känsla. Ja, men det är min lista. Rättan, Collide, absolut. BJ Penn gjorde ingen fantastisk insats. Han slog, alltså det var titelmatchen där 117. Jag tycker galer tycker jag ska leverera från 1 till 10. Jag tror att han missade någon UFC Fox-gala. Jag vet inte vilken, 6-7, kanske någon av dem som vi har snackat om. Men jag gillar ju ettan med Cain Velasquez och Junior Santos. Nej, men det var ju någon gala som jag tycker den levererar. Så tycker jag faktiskt att 94 med Conor och Aldo var också en väldigt cool gala overall. Men det är ju självklart, men det är hans lista, det var nice. Jag tror säkert många kommer komma, hur fan kunde du missa den, kunde du missa den. Det var svårt, det var svårt. Ja, det är faktiskt bara 5 stycken man kan välja. Så det blir väldigt, väldigt tajt. Men det här är Naddes lista. Dagen du får en lista så jag kan inte lista. Kan man hålla med om riktigt bra. Ja, men tack så jättemycket Nadim. Tack själv. Grymt. Thank you. Vi ska gå över och prata om UFC 205. Måste äntligen sätta mig upp. Ja, gör det. Samtidigt som jag pratar ut till svenska folket där ute. På lördag nu så är det den stora historiska stunden där New York får hålla i den första galan som äger rum på Madison Square Garden. Och i vanlig ordning så kommer det visas på Viaplay, och då gäller det att ha Viaplay Fighting-paket. Det är inte bara UFC, det är Cage Warriors, det är boxning, det är allt möjligt där. Men vi fokuserar ju på MMA. Så även nu på lördag kommer vi hålla i softcoacherna som kommer äga rum i denna studio. Det håller på innan galan, så vi kommer sända live innan galan. Vi kommer svara på frågor, vi kommer ha gäster, vi kommer ha utlottning utav massa priser etc. etc. Så se till att hålla koll på just softcoacherna. Men vi har faktiskt 3 titelmatcher. Bland annat 3 hela titelmatcher. Det är en väldigt stor gala. Jag har bara energi till en. Ja, men det är ganska skönt för oss. Då kanske vi får prata lite. Vi börjar prata om just den här största, får vi väl säga att det är. Eddie Alvarez och Conor McGregor möts i lättvikt. Och det här är chansen för Conor McGregor att få sitt andra bälte. Så att han får sitta där med 2 bälten som han faktiskt vill. Vad som händer efter det vet vi inte riktigt. Men just de här 2 killarna ska vi prata om till att börja med. Och en lite snabb presentation för de som inte vet vilka de är. Absolut. Vi har The Underground King mot The Pay-Per-View King. Lättviktsmästaren Eddie Alvarez, han har blivit 32 år. Han var ju tidigare, han har varit topp av den här viktklassen sedan 2008. Och var ju tidigare Bellator-mästare innan han kom in i UFC. Han hade ju en tung start där mot Donald Cerrone. Men tog ju 3 raka därefter och slog ju RDA här i somras för lättviktstiteln. Conor McGregor, vart ska man börja? Som sagt, från Cage Warriors dubbla mästerskap där in i UFC. Där han verkligen demolerade allt motstånd fram till José Aldo. Därefter åkte han ju på förlusten mot Nate Diaz. Men revancherade sig här i somras. Och nu är han i den platsen han skulle ha varit i mars. Där han skulle ha fått utmana Rafael Dos Anjos om det andra bältet. Mm. Och denna vecka, speciellt för de här fina matcherna, så har ju du fått spela in ett litet inslag där du bryter ner just den här matchen och hur den kommer se ut. Men vi ska kika på det innan vi pratar vidare om just matchen. Varsågoda. UFC 205, och vi har tagit oss till videorummet för att titta på vissa av de nycklarna som kommer avgöra huvudmatchen mellan den regerande fjäderviktsmästaren Conor McGregor och mannen med lättviktsbältet Eddie Alvarez. Och den stora frågan och den stora nyckeln, det är hur Conor McGregor kommer kunna svara i brottningen. För Eddie Alvarez har varit väldigt ärlig med att det är just med brottningen som man vinner mot Conor McGregor. Och det såg vi ju alla på UFC 189 när Conor mötte Chad Mendes. Dels att han fick nedtagningarna, men framförallt hur han lyckades hålla ner Conor McGregor på marken och kontrollera både hans höfter och hans skulderblad mot mattan. Eddie Alvarez, känd som en boxer brawler. Killen som hotar med nedtagningar men delar ut strikes istället. Och där har han haft framgång, både i att kunna kontrollera men också för att sätta upp sitt stående. Tittar vi lite till en match som han hade i UFC mot Anthony Pettis, så använder han just den taktiken som jag tror att han kommer gå ut och implementera mot Conor McGregor. Press, press, press. Stänga ytor. Men framförallt den här kedjebrottningen som jag är så fascinerad vid. Här går han på en double leg på ena sidan. Märker att Anthony Pettis sätter all sin vikt på benet. Och då går han på en trip. Väldigt, väldigt snyggt. Teknik för teknik. Och
framförallt väldigt effektivt när du ska ta bort slagkraft från en striker. Oavsett om han lyckas med nedtagningar eller inte, så är det väldigt viktigt att han fortsätter hota med dem, då det kommer göra Conor McGregor stående game mer passivt och också ge honom mer att tänka på. Men vi har också sett när Eddie Alvarez misslyckas med sina nedtagningar, som Anthony Pettis här gör rätt sak för att försvara, så får han också ytor att dels dela ut clean strikes, men också vid separation. Om Conor McGregor kommer lyckas med det här, så kommer det finnas stora ytor att kunna attackera. Kolla vilka rena träffar Anthony Pettis får in. Kommer kontra med högen här alldeles strax. Nu kommer den. Pang! Ren träff. Och det där är absolut inte någonting du vill släppa till McGregors vänster. Men även kroppssparken öppnar upp sig, då Eddie Alvarez inte har samma rörelser. Om Conor McGregor försvarar nedtagning och kan separera, så blir de stående principerna som blir intressanta. Alvarez har ju mött två stycken southpaws i form av Pettis och RDA. Och vad gjorde han väl? Jo, dels hela tiden nivåskifte, huvudrörelse, hota med brottningen för att sätta upp sin striking. Men också hur han hela tiden cirklar bort från den starka sidan, vänstersidan. Och såklart hotar med nedtagning fortfarande. Och just den här kombinationen av att aldrig veta vad som kommer blir så viktigt. Mot Rafael dos Anjos kan vi plocka ut en liten detalj här. Och det är just hur han slipper jabben, kommer på utsidan där han är säker och sätter in sin höger. Och med Conor McGregor som slänger ut sin jabb väldigt ofta för att sätta upp sin vänsterhand, så kan det här bli en stående nyckel. Tittar vi då till Conor McGregor när han mötte just en brottare. Jo, då var det två saker som var viktiga. Pressen och stänga av buren. Och titta här, hela tiden han förflyttar fötterna och inte låter Chad Mendes cirkla ut. Han gör det så effektivt, men också jobbet på kropp. Jobbet på kropp blir så viktigt för att bryta ner en brottare, speciellt i en femronders match. Och här, Conor McGregor garvar nästan åt Chad Mendes, just för att han inte kan ta sig ut. Titta igen, pop, stänger den ytan och är framför dig. Om vi ska titta till någonting som Eddie Alvarez hade problem med, så var det just när han hamnade i sådana lägen mot RDA. Här blir han pressad mot buren. Här är det verkligen Conor McGregor-stil på Eddie Alvarez. Och en grej som Conor McGregor gör väldigt, väldigt väl när han möter ortodoxa fighters, som vi såg här i början. Han läser av att Dennis Siver skiftar sitt huvud till höger när han slår sin raka vänster. Där kom den andra gången. Vad gör McGregor då? Jo, han anpassar sin teknik. Han vet att han kommer ducka. Så istället så bjuder han på hoppknät. Skulle den här matchen gå över längre tid, så kommer det bli intressant med kondiskampen. Eddie Alvarez har ju ställt sig mycket tveksam till Conor McGregors kondis. Men vi har också sett i de matcher där Eddie Alvarez använder mycket brottning att han också tröttnar. Och det kommer bli superintressant att se vem som kan hålla upp sin energinivå. Vem som kan vara avslappnad i det här stora tillfället. Jag kan inte vänta. Via Play på lördag. Tack så mycket, Nadim. Ja. Och David, till att börja med, vad känner du för den här analysen? Nej, den är bra. Jag tycker att Conor, hur han ska lyckas försvara, det får han ropa in Gunnar Nelson när det är brottningsdags och säga, det byter han nu, brottning till min grej. Han behöver lite backup. Ja, exakt. Hesse? Ja, jag är inne på samma spår. Spelar ingen roll hur många roddmaskiner han cyklar och hur mycket tester han tar och hur mycket jag vet inte, Fast Mac, Fast Life dokumentären han kör in. Antingen är du uthållig eller så är du inte. Vi såg Junior Dos Santos göra samma fucking labbtester. Men när du väl är inne i buren och oktagon och får smäll samtidigt, då tappar du cardio. Och Conor McGregor kommer tappa cardio. Eddie Alvarez kommer inte tappa cardio. Så cardiokampen är redan check, Eddie Alvarez. Två, brottningskampen. Ja du, Conor, vet inte om, jag tror jag hade kunnat ta ner honom. Då kommer definitivt Eddie Alvarez kunna komma att ta ner honom. Nu har ju Conor tränat väldigt mycket mer på sin... Spelar ingen roll vad du tränar. Det är antingen har du eller så har du inte. Du kan träna till en viss nivå. Du kan inte träna mer än en viss nivå. Så att den nivån, han, 7 veckors training camp kommer inte göra så att han kommer kunna stå mot nedtagningar. Det är så enkelt är det. Det är något man får acceptera. Eddie Alvarez har 16 år, nu ser jag inte att Eddie Alvarez har en jävla brottningsmogul. Men hans brottningsnivå är betydligt högre. Stående kriget eller vad var det? Var det stående nycklarna. Stående nycklarna, det är där Conor McGregor kommer ha det. Eddie Alvarez har en tendens att bli träffad.
Och han har en tendens att inte vara särskilt smart när det gäller fightas. Och gillar... på vilket sätt ska Conor då kliva in där? Nej, men, Conor ska vara den han är. In your face, bla bla bla. Kanske lite mer avvaktande. Använda lite mer sparkar och det ena och det andra för att hålla sig på ytorna. Använda sig MMA superiority gärna. Mm. Så är det rätt? MMA gärna, ja. Ja. För att Eddie Alvarez gillar att brawla lite och bli lite vild. Och det då Conor står ju hårt. Vi har sett han sänka José Aldo. Han använder vinklar. Så att Eddie ska ju vara lite avvaktande. Och vi får se vad som händer, hur den matchen utvecklas. Men hade varit Eddie så hade testat, känt marken, känt hur hårt han slår, fått in hans feeling i första två ronderna, för att sen växla upp och bara demoleras 3-4-5. Så att det är så jag ser den här matchen utbryta sig. Och jag ser Conors chanser i ronde 1 och 2. Kan du, ja, David? Ja, jag backar tillbaka. Jag får inte frågan från början. Jag håller med här. Det jag skulle vilja, alltså nycklarna för att Alvarez ska vinna, som jag hade ju sagt till honom om jag var coach, det är att trycka han i staketet. Hålla distansen, var precis utanför pocket. När Conor letar, kliva in med händerna upp, trycka upp han mot staketet. Få hans armar att betrötta första, andra ronden. Sen vet ju alla att det är ingen liksom... Då menar jag, när jag menar avvakta första rond 1 och 2, menar jag just exakt den här taktiken. Precis. Köra lite liksom GSP mot BJ Penn. Han visste att han hade jobbig jabb och att han hade bra boxning. Tryckte han i staketet 2 ronder, så sa han, kom ut och boxas nu då, ska vi se om du orkar. Och att Conor inte har den bästa konditionen när det kommer till MMA-kondition, som vi är inne på. Han kan springa och ro mycket han vill, men det är skillnad på MMA-kondis och springa. Så att att hans kondition inte är bra, det är det han ska dra nytta av också. Det är ingen nyhet. Nej. Det har vi sett liksom, hans sista matcher. Även när han vann, så vet jag inte om många folk märkte det. Även när han mötte Mendes, som var helt slut, som hade 3 dagar på sig att träna. Som stod mot staketet och bara blev prickad. Så var han fortfarande trött. Han hade öppen mun när han gick efter och slog honom. Och även när han avslutade honom så var det så här. Så han har 7-8 minuter i kroppen, skulle jag vilja säga. Och det är då Eddie Alvarez måste passa sig. För att han har ju en tendens att ta stryk i början, och det har han inte råd med att göra mot Conor. För Conor slår för hårt och alldeles för pricksäker. Mm. Kan du hålla med den, Nadim? Ja, jag håller med i analyserna. Sen kanske jag inte ser matchen på samma sätt. Jag håller med att Eddie Alvarez måste ju initiera grapplingen tidigt. Han ska trycka mot bur, han ska grisa, han ska gå på nedtagning. Han ska hela tiden vara på Conor McGregor och inte ge honom utrymme för att briljera med sitt stående. Och det blir ju verkligen, den stora frågan är, hur svarar han upp mot bur i clinch? Kommer han kunna försvara nedtagningar? Och lyckas han skapa den separationen, lyckas han försvara nedtagningen ett par gånger, då ser jag verkligen den här matchen vända till Conors fördel. Är det så att Eddie får tidiga nedtagningar, kan börja få Conor McGregor att bära hans vikt, ja, det här kan bli en väldigt lång och jobbig kväll för Conor. Sen håller jag inte med grabbarna om att Conor McGregor kommer bli nedtagen, att han kommer ha det så lätt, Eddie Alvarez. Jag menar, vi såg ju Eddie Alvarez hade det mot Anthony Pettis mot buren. Han hade svårigheter där, och Anthony Pettis fick flertalet gånger separation och kunde utdela sina smällar därefter. Så att båda killarna har ju klara områden där de kan vinna. Man vet ju vad Eddie Alvarez behöver göra, och man vet ju vad Conor McGregor behöver göra, och det gäller för Eddie att hålla gameplan. Han får inte dras in i någonting som händer under fight week nu och låta Conor McGregor liksom prata med hans ego. Tror vi inte att det redan har hänt? Alltså att han har kommit lite för långt in i huvudet på honom. Han ogillar honom, men vad det handlar om mycket är ju att han får inte utmana honom så här, vågar du stå med mig? Mm. Alltså så att det blir den grejen, att så här, jag ska visa att jag kan ta dig stående. Mm. För jag tror att det är många som gör... Ja, men det är många som gör det liksom. Och Eddie Alvarez, han, oavsett om han får nedtagning eller inte, så är den även central för hans förmåga att få utdelning stående. Ja. För att han använder hela tiden sin nivåskiftande för att få en reaktion på Conor McGregor och träffa. Så att han behöver sätta upp de där nedtagningarna. Han behöver finta med nedtagning hela tiden, oavsett om det är hans så här 100-procentiga taktik eller om han bara vill implementera det lite, om man säger så. Mm. Sen måste jag säga så här, Conor har blivit exposed nu mot Nate Diaz 2 gånger om. Han tar väldigt mycket stryk. Mm. Hans defense är ju inte den bästa. Och få stryk mot Eddie Alvarez, det kan kosta. Det kan kosta. Och det faktiskt, det går båda hållet. Nej, tar ju volym, medan Alvarez slår hårt. Och framförallt är han notorisk och pitbull. Så att han är ju för the kill också. Så att
Skulle jag sätta upp där i en någon form av oddsmekanism. Ska vi slänga upp oddsen här bak så kan vi samtidigt som du fortsätter på det. Jag skulle vilja säga att vi har ju, jag har Eddie Alvarez vinna på två sätt. Medan, två outcomes medan Conor på ett. Conor kan bara vinna om det kommer på en stoppage inom första två ronderna i min värld. Mm. Medan Alvarez kan både stoppa och vinna på decision. Så därför ser jag oddsen 67-33 i den här matchen. Medan Unibet ger tvärtom skulle jag vilja säga. Så att jävligt prisvärt. Och för er som äger unit på Betaxis, sälj dem för att de kommer visa negativa resultat på den här matchen. Nej, vad skoja. Förlåt Unibet, jag gillar dig Andersström och hela bolaget. Vi älskar Unibet. Ja. Men vad känner vi här? Jag får ju också lite samma känsla. Det blir väldigt spelvärt. Ja. Och utan att gå in för mycket på era tipsrader, vad skulle du verkligen slänga in alla de fina sedlarna? Alltså, jag är inne på hästespår. Jag är inne på decision, Eddie Alvarez. Mm. Och även TKO, slutet av rond 3. Jag hävdar att Conor kommer... han orkar inte. Nej. Han har sin chans i första två ronderna. För han är timing fighter. Han behöver ha mycket syre i kroppen. För att få igång blicken, titta åt sidan, vänta på luckan, klippa till. Mm. Det är hans storhet. Och det är också en grej som försvinner med fighter. När du, som Anderson Silva och sådana som har fighter på det sättet. Det är jävligt lyckosamt att vara den fighten. Mm. För att, men den tiden som fighter blir väldigt kort. Nu säger ju han själv att han ska bara in, hämta cashen och dra. Så att, men du vet, om du fightas på ett annat sätt, på fysik till exempel, som Randy Couture, då kan du hålla på betydligt längre. Och ja, han är ju fortfarande ung så här, men... Jag tror inte han orkar. Sen måste jag ju även tillägga att Jan Nadim har pratat om det länge, är att just matchningen i Alvarez är ju faktiskt bland de bästa för Conor i lättvikten. Jag tror att skulle han möta en kille som Khabib, då hade jag gett chans 80-20. Alltså, det skulle bli en jobbig natt för honom. Riktigt jobbig. Skulle han möta en kille som Pettis, han är bra. Timing, jobbig där uppe också. Säg ingenting. Nej. Nej, men det skulle bli en stående krig. Skulle han möta en kille som, vad fan vet jag, Barbosa också. Säger jag. Det här... Alla de här toppen är jobbiga. Det här är den bästa och största chansen. Ja, det tycker jag. För att Eddie är lite dum om jag får lov att säga. Liksom, du såg ju matchen mot Cerrone. Liksom, han fastnar i det här samma mekanism och åt bensparkar. Det är någonting jag tror Conor kommer implementera också. Försöka, om inte han kan träffa så försöker han köra bensparkar. För vi såg ju mot Nate Diaz att han använde den taktiken. Och vi såg att Eddie fick det jobbigt. Få iväg, skada hans lidlägg och göra han mindre rörlig. Mindre kraftig i nedtagningarna för de senare ronderna. Så att, ja, men jag tror helhjärtat att Eddie Alvarez kommer ta det. På ett eller annat sätt. Men jag tror faktiskt inte att Conor kommer implementera några bensparkar alls i den här matchen. Av anledning att det är stor risk att bli nedtagen. Jag tror inte han har ett sånt bra timing i nedtagningsförmåga. Det är ändå så stor risk att liksom betala en benspark för en nedtagning. Det är ingen värd trade-off. Utan jag tror att han kommer gå tillbaka till Mendes-sparken, den här pushkicken mot magen, och framförallt jobba kropp. För att jag tycker en grej som man kan underskatta, och nu, jag tycker ju att Mendes mot Conor är väl kanske den matchen man ska titta till mest här om vi ska förstå matchbilden. Och en grej Conor McGregor gjorde bra, och han kan göra bra även den här matchen, är att han förstod verkligen att det här var 5 ronder. Och det var ju 2 grejer. Dels att han började jobba kropp tidigt och så här, jag ska få utdelning för det här senare, för man investerar ju verkligen med kroppslagen. Men också när han hamnade på rygg, hans avslappning där, det kändes som att det var Chad Mendes som brände mer energi. Och att Conor på något sätt låg och fiska och lurade. Nu vet man inte hur mycket det var att hans oförmåga att komma upp kontra hans taktiska smarthet. Men jag tror att det är viktigt för Eddie Alvarez också att ha en acceptans att inte få nedtagningen. Att bara trycka mot bur är bra nog. Även om du inte får nedtagningen. För att det kan ju bli så att går Eddie Alvarez ut och bara, jag kommer ta ner honom enkelt. Och så visar det sig inte vara enkelt. Det där tar energi. Ja. Den chocken tar energi. Precis. Så att jag hoppas inte han går och tror att Conor McGregor kommer vara nada i grapplingen. För då tror jag han kommer få en överraskning. Ja, det tror jag också. Ja, vi får se hur den här matchen... Jag får bara lägga till en sak till. Jag tror att du slog huvudet på spiken också. Det viktigaste i hela den här matchen, det är vem det mentala. Mm. Hur mycket har han kommit in i hans huvud och liksom... Kommer han köra när han sitter på knäna och bara, nu kommer jag till han på andra sidan, och han bara, kom hur då. Mycket kommer det liksom kännas för honom? Det ska bli otroligt intressant att se. Jag tror Alvarez har varit med
heaven on earth, hell on earth, det allt. Jo, fast kollar man på första presskonferensen, han satt där, han tyst, väldigt tyst, och det var så skönt att se. Så fort Eddie Alvarez öppnade munnen och tänkte att det är kört. Men han gjorde det jävligt bra, måste vi får se matchdagen, det är då allting visas. Och vi får go se om jag har dubbla mästare eller inte. Ja. Nästa titelmatch vi pratar om är Steven Wonderboy Thompson som tar sig an Tyrone Woodley. Och ja, två superheta välteviktare som många ser fram emot att se. Och lite kort och gott, vilka killarna? Mm. Jag kan säga att man kan dra vissa likheter i de här två matcherna. Conor McGregor, Eddie Alvarez och den här. Just att det är en utmanare som gillar att hålla det på distans, som är lite bättre stående mot en mer kompakt brottare som har ett läge att växla in sin brottning. Så att, det finns en del likheter man kan titta på. Vi börjar med mästaren Tyrone Woodley då. 16-3 han hunnit bli. Han är ju en brottare från Mizzou och han gick ju nästan hela vägen till bältet till Strikeforce. Tyvärr förlorade han mot Nate Marquardt där. Sen 2013 har han varit i UFC och han har gått 6-2. Och senaste vinsten vet vi alla, det var ju när han KO'ade Robbie Lawler för titeln. Steven Wonderboy Thompson då, också 34 år. Han har blivit 13-1 i MMA, men han var ju mer framgångsrik som kickboxare. Han gick 57-0. Han är ju son till Ray Thompson som är instruktör på den här karateskolan som Steven har växt upp på. Han går till 6-0 i MMA innan han stötte på Matt Brown och blev exponerad framförallt i brottningen och i pressen. Men har sedan dess växt i de delarna och tagit 7 raka med ett par imponerande segrar, bland annat mot Johnny Hendricks och Rory McDonald. Och det var ju också hans senaste vinst, just domslutsvinsten mot Rory McDonald. Mm. Hesse, vad tycker du om den här matchningen? Mycket fin. Jag måste säga att Tyrone Woodley är den sämsta välteviktmästaren sedan byn av. Sedan Michael Bisping, eller? Nej, men vad fan. Vi har ju haft Hugh som är tung, vi har haft GSP, vi har haft Johnny Hendricks och vi har haft Johnny Hendricks på båla var en jävla bra kille, ska du veta. Och så nu har vi Robbie Lawler. Men Woodley, nej. Steven Wonderboy Thompson är ju tillsammans med Chris Weidmans syrra, va? Är det så det fungerar? Mm. Eller någon form av konstellation är det att de är ingifta med varandra nu? Som vet inte exakt samma, det kan vara Wonderboy Thompsons brorsa som är gift med hans syrra. Men sen den förlusten... Om vi lämnar se och hör. Nej, men det jag vill komma fram till är sen den stunden har han ju blivit ett med Weidman. Och man har ju sett hans nedtagningsförsvar, man har sett hans självförtroende inom just MMA där han kan, när du har det här självförtroendet att vet vad, om jag blir nedtagen och jag kan ställa mig upp eller att it's gonna be a long night för att ta ner mig, då kan du släppa loss. Och hans tekniker att släppa loss, vi såg han släppa loss mot Johnny Hendricks och fy faro vad det var, såg fint ut. Vi såg han släppa loss mot the new breed, Rory McDonald. Fy fara vad bra såg ut. Jag måste säga att jag är fullt övertygad om att Steven Wonderboy Thompson kommer klippa där. Jag tror att han är alldeles för snabb. Jag tror att han är alldeles för aviga tekniker. Jag tror att Tyrone Woodley har inte the pedigree för att kunna slå en kille som Thompson. Hans enda chans, Tyrone Woodley, är faktiskt att snocka honom i rond 1 eller 2. Jag skulle vilja säga att det är samma grejer som just Conor och precis som du nämnde. Exakt, men faktiskt, innan vi fortsätter så ska vi kolla på ytterligare ett inslag där du också har brutit ner den här matchen. Så det ska vi inte missa. Så varsågoda. Nu ska vi titta in på welterweight-matchen som kommer ske på UFC 205. Titelmatch mellan Wonderboy och Tyrone Woodley. Och som vi såg när Tyrone Woodley tog titeln så är det hans enorma explosivitet och hans förmåga att stänga distansen som gör honom unik. Och jag frys ner hans UFC-debut mot Jay Heron. De håller en distans här, men förmågan att stänga, förmågan att lura in dig i en falsk säkerhet där du känner dig trygg med avståndet, men Tyrone Woodley vet vad han gör. Och Tyrone Woodley har använt just att du går framåt som en mekanism för att han ska kunna kontra dig och stänga den distansen snabbare. Han möter en distanskung. Det var ett nöje att titta tillbaka på de här bilderna. Hur Steven Wonderboy Thompson håller Johnny Hendricks längst ut på sina vapen hela tiden och inte låter honom sätta upp eller komma in på närdistans. Och det kommer bli så otroligt viktigt för att alla vet att sättet att slå en karatefighter är att stänga ytor, att stänga buren, att sätta press. Kolla nu när Matt Brown får chansen direkt in igen. Släpp inte honom. Hela tiden få honom att jobba. Därifrån så uträttar man ingen karate.
Och det var ju Matt Brown som gav Steven Wonderboy Thompson uppvaknandet, hans första förlust i karriären. Och det var just genom att vara grisig, vara på, sätta press och få de här nedtagningarna där han kunde ta bort mycket av Wonderboys ork i topposition. Men också vart i buren matchen sker. Jag tittade tillbaka till Carlos Condit-matchen och tyckte att det här är ju ett sånt läge där Tyron Woodley ska ligga på. Men vad väljer Tyron att göra? Han väljer att backa just för att bjuda in sitt motstånd och kunna stänga distansen. Och det såg vi mot en bra striker i form av Rory McDonald hur mycket han fick betala för det. Han backar till buren men kommer aldrig ut för att Rory kan kontrollera med sina raka vapen. Raka vapen som Wonderboy är fantastisk med. Och mot Wonderboy så vill du inte fastna mot buren. Vart ska du ta i vägen när han kommer med den här snurrsparken? Pang! Det är inte kul att vara där och där är han extremt farlig. Så för Woodleys del får han inte backa ner i de ytorna. Woodley ska försöka göra som Johnny Hendricks gjorde här. Sätt press, försök på nedtagning. För även om du inte får den så kommer det här att sätta vissa spöken i huvudet på Steven Wonderboy. Han kommer inte våga vara så fri. Han kommer inte våga kasta alla sina tekniker. Och framförallt, oavsett om han får nedtagning, så är det ju nedtagningshotet som sätter upp hans strikes. Kolla hur Tyron skiftar nivå en gång. Han gör en andra gång och märker att Condit inte är med. Pang! Skifta nivå, kom upp med den där överhandshögen. Och det är någonting som verkligen kan funka mot Wonderboy. Så det kommer bli oerhört intressant att se. Vart kommer den här matchen ske? På vilken distans blir det Wonderboys distans? Vem kommer stänga av ytorna i oktagonen? Och framförallt, vem kommer kunna hota med det där lilla extra? Ni får veta på lördag. Återigen, tack snälla. Vad får du för känsla av... du vill att jag skjutsar. David, vad får du för känsla av den här matchen? Och om du kikar på Nadims analys. Mm. Hur känns det? Nej, det känns som att... Jag tror att jag är inne lite på hästespår här. Med karate-distansen, och jag tror att Tyron Woodley, han har sin överhandshöger. Det är hans hot. Och jag är inne på att han behöver sätta den i rond 1 eller 2, annars kommer han förlora. Jag ser inte heller hur Tyron Woodley ska vinna den här matchen om det inte sker just på det sättet. Och att han ska lyckas stänga ner distansen mot Steven Thompson, jag tror inte det. Och även om han skulle ta ner Steven Thompson, så vad händer om han tar ner honom? Då tar han ner honom. Det är inte... Nej, det är inte mer än ett poäng. Nej, så att... Jag ser inte han liksom att han har inte de avsluten från topp. Han har sin överhandshöger, det är där man ska passa sig. Om du får kika på dig själv, för det är din viktklass här. Vem hade varit jobbigast att möta? Steven Thompson. Mm. Jag vet också att Kristoffer Spång har ju sparrat med Tyron Woodley nu inför den här matchen. Och varit, de flög ner honom och han har varit hans sparringpartner inför den här matchen. Hur känns han då? Ja, har du fått någon feedback? Ja, det känns som Steve Thompson kommer vinna. Det är så pass, okej. Men om vi kollar lite mer på styrkorna och sådär. Om Hesse, du får berätta lite vart du ser Steven Wonderboy Thompsons styrkor. Alltså det är ju hans självförtroende. Hur kommer han se ut i buren? Ja, men det är hans självförtroende. Handlar mycket om momentum och självförtroende. Han har precis demolerat killen som demolerat Tyron Woodley. Han har slagit Johnny Hendricks på det här sättet. Han har hur bra självförtroende som helst. Han tränar med en kille som heter Chris Weidman. Som är bättre brottare än vad Tyron Woodley är. Så att han har ju det här självförtroendet. Att när han väl blir nedtagen av Weidman så kommer han på ett eller annat sätt komma upp. Jag har inte sett footage, men jag har väl hört någonting. Sen så är det där att han kan skicka tekniker från alla håll och kanter. Jag tror det är så enormt jobbigt. Han är en nyare Lyoto Machida skulle jag väl säga. Och när Lyoto kom... Hur skulle man stoppa den även innan John Jones kastar ner honom? Så att jag tror att... Dragons. Ja, så att jag tror att Steven Wonderboys självförtroende och hans tekniker, det kommer bli för jobbigt för Tyron Woodley. Skulle han möta en kille som Robbie Lawler som är in your face, kan ta stryk, ge stryk. Det här blir ett annat match, men Woodley är inte den typen. Han har inte den pressen. Han har inte det självförtroendet att kunna... bryta ner den motståndaren, för att han blir nedbruten av Jake Shields, han blir nedbruten av Rory McDonald. Så att, och
Han håller i en, två ronder, sen dör han. Håller tyvärr. Du med dig? Ja, och det är två punkter som jag skulle lyfta. Dels det här att han har inte självförtroendet att sätta den här pressen. Och det är den intressanta grejen som jag tittar väldigt mycket på. Att det känns som att Tyron Woodley kanske inte tror på sin cardio och sin gas tank för att kunna ha den här pressen där han är den här jobbiga brottan som ligger på. Och jag tittar tillbaka till vissa av hans matcher och ser man matchen med Carlos Condit som ändå är hyfsat lik stilmässig motståndare, så ser man ju att när han får honom till buren och liksom har stängt de här ytorna, vilket man bör göra mot Stephen Wonderboy Thompson, så väljer Tyron Woodley att backa. Och han gör det väldigt medvetet i sina matcher och han har haft den taktiken i stort sett mot alla motståndare. Och jag tror det handlar om att han vill lura in dem. Han vill att de ska komma in på honom så att han får en kortare distans och stänga med den här högen. Men jag tror att det är en jättedålig taktik mot en Stephen Wonderboy Thompson. Vi såg ju när han backade ner mot buren mot Rory McDonald hur dominerad han blev. Och det var ju just för Rory så extremt taktisk och teknisk med sina vapen så att han kunde verkligen kontrollera distansen. Och där är ju Stephen Wonderboy ett snäpp upp. Så jag håller med grabbarna just att ska Woodley få det att hända så är det tidigt. Och därför vill jag inte se han backa i den här matchen, utan jag vill se han gå all in i två ronder. Alltså bara mot buren, nedtagning, ground and pound, bara försöka avsluta, och räcker det så räcker det. Bättre det att du har gått på det än att du backar ner och blir dominerad över flertalet ronder, vilket du troligtvis kommer bli. Kan du hålla med oss om Conor också? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Men där är det skillnad. Det är kanske något som gör att ni inte kan se klart på matchen. Vad vet, kanske något som heter känslor. Nej, på lördag får vi se. På lördag får vi se. Precis, vart pokalen står. Ja. Men står här just nu, bara så ni vet. Ja. Kommer vi få se någonting som vi inte förväntar oss i den här matchen? Kommer det vara några surprises? Jag tror det kommer bli en highlight knockout. Det är någonting jag kan sticka ut hakan och säga. Jag tror efter matchen kommer det ändå någonting. Jaha. Då kommer Josep Pierre in och säger I want you. I'm not impressed. Det beror på vem som vinner skulle jag vilja säga. Men det som kan förvåna är Woodley. Mm. Och det jag tycker det sitter i hans händer att göra något annorlunda. Antingen så kör han den stilen som han har gjort. Och då kan jag se faktiskt att den här matchen inte lever upp till förväntningarna. Att det blir väldigt, väldigt avvaktande. Och att de liksom tittar på varandra. Och att det blir en sån typ av match. Så att vi får se vad Woodley väljer. Väljer han att göra det som man ska göra mot karatefighters, stänga distansen, var på, eller kommer han måste pressa. Ja, måste pressa och stänga ytor. Ska vi kolla hur ta stryk. Vem ska ta stryk? Den som pressar. Woodley i det här fallet. Jo, men vi sa vad man måste göra. Mm. Alltså alltid när man möter någon som har långa lemmar och när någon är avig, det är bara press som gäller. Mm. Och du får äta gärna 2-3 slag på vägen och för att få in ditt skalle i hans haka och bara trycka och gärna lite hår också och gelé så att det syder extra mycket. Ja, orakad också. Var en big country. Vad tycker ni om oddsen här? Jag tycker de är rätt fair. Är det någonting som sticker ut, känner ni? Alltså den här jävla subben där, den fy fan 21 gånger. Jag kan se ett scenario där han skadar honom, Woodley drar ryggen och han submittar. Alltså 21 gånger pengarna, absolut alla i veckan verkligen. Alltså säg att du lägger en femtedel av din spelkassa på just den här 21 gånger pengarna, jag ser inte det omöjligt. Annars ser jag ett KO Wonderboy Thompson. All right. Jag skulle säga, alltså jag håller med oddsen återigen att Stephen Wonderboy Thompson ska vara favorit. Kanske lite för stor favorit. Men det som jag tycker står ut här, det är ju KO i matchen överlag. Ja, vad är det för något då? Ja, men vad får vi gissa sig till att det ligger någonstans kanske på 1,90 eller så. Med tanke på båda deras. Men det tycker jag är väldigt spelvärt. För antingen som ni sa att Woodley klarar av det på 1,5 rond. Men också väldigt svårt att se att om han inte gör det, att han ska klara Wonderboys attacker över 5 ronder. Så att jag tror att det blir knockout åt något håll. Antingen Woodley tidigt om han går för det, eller Wonderboy efter ett tag när han lyckas kontrollera distansen. Mm. Men Thompson är den jag tror på för vinst. Mm. Det känns som att vi allihopa... Ja, precis. Mm. Om vi pratar nästa match då har vi också en titelmatch, men då går vi över till det kvinnliga könet. Och vi har Joanna, ska jag säga det så som de säger i UFC, eller ska jag säga Jedrzejczyk. Hon tar sig an Karolina Kowalczyk. Kowalczyk. Det är de slaviska generna som säger sitt. Joanna Champ i alla fall. Hon har sin nya motståndare i form av landskvinnan Carolina. Och Stråviktsbältet står på spel.
Vilka är tjejerna? Lite mer info, tack. Ja, förutom att de är från Polen då. Det är två obesegrade fighters, vilket är ganska unikt i UFC för en titelmatch. Och de har faktiskt mötts som amatörer, det är inte många som vet det, men de möttes 2012 och där vann Joanna Janjacek via submission faktiskt. Det är någon typ av shootfighting-match de har gjort. Joanna då, hon är ju en flerfaldig thai-boxnings världsmästare. Hon har gått till 12-0 nu i MMA. Hon har ju 6 raka i UFC och senast så slog hon ju Claudia Gadella för andra gången här i somras. Hon möter ju då Carolina som är rankad 2 i viktklassen. Hon är 31 år, 10-0 med 3 avslut. Hon höll ju också på med lite stående fighting innan hon hittade MMA, men inte alls på samma nivå som Joanna då. Hon hade en väldigt imponerande seger sist där hon slog den mycket hypade Rose Namajunas på domslut och satte upp den här Polen versus Polen titelmatchen. Nu får man ju faktiskt säga stort grattis till Polen, för det är en väldigt unik position för ett europeiskt land att ha 2 utöver en titelmatch. Mm, och de har ju väldigt stor publik i New York också, så att det är rätt ställe för dem. Polish ladies. Verkligen, men om vi kollar på deras attribut som en mass strikers, vem kan vi säga är den bästa som kliver in där? Jag tycker inte det är något snack om det. Nej. Alltså, jag tycker Carolina, när man tittar tillbaka lite till hennes matcher, att hon känns... Det är framförallt det defensiva som skiljer dem så mycket. Alltså hur Joanna hanterar sin distans. För Carolina är väldigt bra. Hon har fina kombinationer och sådär. Men hon blir träffad på ett annat sätt också. Och Joanna är mycket bättre med de här grunderna. En solid jab. Hitta sin distans. Ha ett bättre fotarbete. En bättre gardering. Och det tycker jag gör väldigt, väldigt mycket. Mm. Hesse, vad känner du inför den här matchen? Har Carolina någonting att komma och hota med? We're in for upset, ladies and gentlemen. Oj. Yes. Nej, Joanna har bytt camp, ATT. Jagar pengar. Mycket snack om pengar den här omgången. Pinjonski. Ja, och sen så har hon bytt camp. Jag tror att det kommer påverka hennes momentum. Hon får bära all press på sig nu. Carolina kommer som underdog. Jag såg massa hål i Jedrzejczyks game sist mot Claudia framförallt. Claudia förlorade matchen på grund av att hon hade dålig cardio. Hade Claudia inte varit så spänd och varit en brasse i sin cardio, så hade Claudia, så hade Joanna förlorat. Jag tror Carolina är starkare fysiskt än vad Joanna är. Jag tror att vi kommer även se en Carolina som kan stå upp mot Joanna stand-up. Men framförallt så tror jag att hon kommer kunna, kanske vid eventuella scrambles, kunna ta ner henne och hålla henne där nere. För att jag såg matchen mot Rose Namajunas. Hon var starkare än Rose. Hon hade bättre cardio än Rose. Hon hade bättre stand-up än Rose. Räcker det? I don't know. Men jag såg hål i Johannas förra match. Jag tror det är ett problem att hålla sig on top. Jag tror mentalt är det jobbigt att hålla sig on top. Nu möter hon sin landsmaninna. De har varandras hörner. Skulle jag betta, skulle jag gärna... Jag är inne för det upset i den här matchen. Vi kan kolla på bettingen senare. Det var därför hon bytte till ATT, för att slippa det där. Ja, absolut. Men jag tror att Carolina kommer faktiskt dra längsta strået i decisions. David, vad tror du? Hur mycket påverkar det att hon har bytt nu till ATT? Var så här nära in på match också? Nej, jag tror det spelar stor roll. Det var lite det jag var inne på också. Om vi går tillbaka till RDA-matchen. Att det är en grej att byta tränare, men det är en att byta coach. Det är jävla stor skillnad. Och varför gör man det? Jag vet inte. Det är oftast ekonomiska disputer, tror jag. ATT ägs av Dan Lambert. Och han har ingen mästare just nu. För att han har ju förstuckit till Ducrufus. Så att han vill ha en straight Amanda. Up chance. Amanda Nunes. Ja, just det. På tal om det. Han vill ha två kvinnor. Han vill ta över kvinnliga världen. Vad var frågan? Straight up to the ladies. Vad är frågan? Men vi kollar på Joanna då, David. Ja. Vad behöver hon komma in och vad ska hon göra in i buren mot Carolina? Nej, hon ska göra det hon brukar. Hon ska bara göra precis som hon brukar. Men jag tror... allt som jag ville säga, sa Hesse. Men sluta! Precis allt. Var du också på den? Jag är också henne som... Jag tror att vi har en upset på gång. Jag tror att Joanna har vunnit för mycket. Hon har varit inne, som Conor brukar säga, blivit bekväm. Och inte liksom tappat den här... Man måste ha den här hungern. I UFC liksom, du möter alltid den som är bäst när du har bältet. Du möter alltid den som är bäst i världen. Inte om det gäller Alvarez. Nadim, tror du att Joanna sitter där med någon form av hybris eller att hon har blivit för bekväm? Nej, är hon inte, en hybris, sån typ av... inte hybris. För att, det tror jag inte, men bli lite bekväm i träningen. Byt camp. Så här nära, lite för självsäker. Ja, och liksom hon säger, jag har vunnit mot henne som liksom,
jag har mött henne förut, det sätter sig. Det är som vi pratade om tidigare, man ska inte gå fokusera på så mycket historia. Nej. Utan det är framåt och det är nu. Hon kan ha rätt, jag vet själv av egen erfarenhet. Har man vunnit mot någon så vet man att det sitter i en andras huvud. Mm. Men det beror på hur den andra personen hanterar. Antingen så blir det att, fan jag är tvåa när man kliver in. Mm. Liksom att man har det, eller så blir det så att nu ska jag checka upp det och visa det. Liksom. Mm. Nu sitter vi för sig med en amatör MMA och precis. Det är ju ganska... Helt annorlunda regler. Precis. Men hon har ju också sagt, Carolina, att hon har ju sett Joanna som stor idol. Liksom haft henne som förebild. Och det kan ju ofta vara svårt kanske att få bort ett sånt spöke. Eller sen, man nu sen, ska också, det. Ja, sen är jag också inne på, jag såg också sista matchen hon är, och ja, hon vann ju matchen, men det var det här lilla. Hon kunde lika gärna förlorat. Om inte, hade det inte varit bältesmart så tycker jag att det kunde liksom gått åt andra hållet. Och det där lilla, är det någonting som Carolina kommer kunna hota med? Ja, jag tror inte på en upset så som grabbarna gör. Mm. Jag håller med att ska Carolina vinna ska hon ju sätta det här i andra delar än på thaiboxningsavstånd. Alltså oavsett om det är clinch, trycka mot bur, få nedtagningar. Hon ska göra gärna in i boxningsavstånd också. Bara inte hamna på det här thaiboxningsavståndet där Joanna kan både slå och sparka sönder henne. Jag har väl lite svårt att se henne exponera Joanna i de positionerna i och med att jag ser Claudia Gadelha som bättre i de delarna. Och hon lyckades inte neutralisera eller få Joanna så pass att hon kunde vinna matchen. Så att jag ser egentligen att Carolina är en lite sämre version av Joanna och tyvärr inte kommer få utdelning i den här matchen. Men hon har bättre stand-up med the cardio. Hon är absolut inte bättre stand-up. Jag tycker om man tittar tillbaka till Rose Namajunas-matchen så är det ju, det är en jämn match stand-up-mässigt. Ja. Jag tycker där hon börjar, där Rose börjar falla är ju för att Carolina gör sånt fantastiskt jobb med knäna mot kropp. Mm. Och Joanna, eller förlåt, Rose orkar inte hålla upp samma tempo, men jag tycker fortfarande Rose är en bättre och mer polerad striker. Och ja, jag ser inte Joanna bli exponerad på samma sätt som Rose. Hon har mycket bättre... Hon är mycket bättre på att befästa den där distansen. Det kommer vara nyckeln. Hennes jabb, hennes bensparker och framförallt att liksom befästa distansen. Du menar att när du väl kommer in i den här zonen, då känns det. Mm. Och det kostar. Då blir man lite tveksam. Då blir man lite passiv. Det blev aldrig Carolina mot Rose. Hon vågade bara fortsätta in i clinchen och fick utdelning och med nedtagningar. Men där är Joanna en nivå upp när det gäller striking och kommer kunna befästa sin distans. Mm. Agree to disagree. Ska vi kika på oddsen? Ännu se vad bättre. De säger. Nu jävlar. Om vi kan agree eller disagree med dem. Mm. Vad får ni för känslor här? Decision Carolina. Mm. Kommer vi få se ett avslut? Eller är det en, nej, jag tror båda är för tuffa. Nej. Det går tiden ut. 48-47. Ska jag komma ihåg att de har ju väldigt få. Jag menar, även om vi ser Joanna som en superstriker. Hon har ju 12 segrar, 4 knockouter. Mm. Så att det är ju inte, hon är ingen avslutsmaskin. Och Carolina har ju bara 3 avslut. Så pratar vi stråvikt. Så att det är ju inte samma av... Och sen är det den högsta nivån. Högsta nivån gör det minst tag. Så att, precis. Det finns inte mycket att exponera där. Ja. Nej, men så vi håller allihopa med om att vi inte kommer få se något avslut här. Det är kanske det vi kan förvänta oss som en överraskning i sånt fall. Då går vi vidare. Så pratar vi Joel Romero som tar sig an Chris Weidman som Se och Hör här nämnde tidigare. Och Nadim, en liten presentation tack utav de här mellanviktarna. Ja, men det är brottagrabbarna mot varandra. Vi börjar med All-American då, Chris Weidman. 13-1 i karriären, 9 submissions och ja, han exploderade ju fram på scenen. Han tog ju 9 raka till titeln där och två av dem mot Anderson Silva innan han förlorade här senast mot Luke Rockhold här i somras. Och ja, det var ju nära att han inte skulle hamna på det här kortet. Han hade ju en del problem med kontraktstul som löste sig i sista sekund. Så det är vi väldigt glada för att han är ju en kille som är från New York. Han möter ju då Joel Romero som trots sina 39 år tycker jag är den bästa atleten i den här viktklassen. I alla fall över 1,5 rond. Han är 11-1 med 9 knockouter. Han har ju ett OS-silver och ett VM-guld i fristilsbrottning. Och han har hållit på med MMA sedan 2009. 7 raka i UFC men åkte ju på ett litet stopp här med den här korta avstängningen som han fick för att han hade tagit en otillåten substans, dock omedvetet. Mm. Ja, och sen hans senaste vinst var ju mot Jacare där i december 2015 så han är ju 11 månader sedan han tävlade sist. Mm. Och förlåt innan jag går vidare, Jacare är väl någonting vi ska nämna också, den matchen blev ju inte av på det här kortet på grund av att Luke Rockhold skadade sig. Fast skulle inte vara på den här. Det skulle vara i Australien. Australien. Mm. Förlåt, det var jag som sa fel där. Men Hesse, hur känner du för den här matchen? Jag vet att Joel Romero har väl kanske inte varit en stor favorit än. Nej, han fortsätter inte vara en stor favorit. Framförallt så är ju brottningsbiten... Jag tror inte det blir en brottningsmatch för Chris Weidmans sida. Jag tror att Joel Romero är alldeles för duktig för det.
Han är väldigt explosiv. Weidman måste passa det sig även där. Det kan komma flygande knän och flygande armbågar och det ena och det andra och tredje. Däremot så gynnas Joel Romero av ett entrématchrond. För att Nadim nämnde ju tidigare att han är kanske en av de mest animaliska och explosiva fightersarna under en och en halv rond. Däremot så ser jag jag ser inte Joel Romero som en bra grappler, så skulle Weidman få ner honom så tror jag att han skulle kunna kontrollera honom där nere. Så Weidman är nog inte oäven för att grapplas, men jag tror just brottningsbiten och stå fastna i någon jävla poäng, speciellt om det är tre runder, så blir det jobbigt för Weidman att komma ut där. David, vem tycker du är den bästa MMA-brottaren i just det här mötet? Chris Weidman. Så, ja. Hur lång tid har du gått på matchen? Ja, precis. Lite så, hur lång tid på träningen? Men jag tror Chris Weidman inte, jag tror han är bättre än Mark Grappler än vad Joel Romero. Sen så blir det, om det flyter över brottningen, skulle vi, så att det är lite kom så här. Jag ser inte emot eller för, men nedtagningar tycker jag ju att Joel är bättre. Det tycker jag också. Sen allt övriga liksom när det gäller. Men däremot så Weidman, vilket fokus har han? Det är New York, han har lobbyat för det här. Han har tagit en lång layoff. Han fick en enorm förlust sist mot Rockhold. Ja, vad fan, Joel Romero även lika så haft ett avbrott i 6-7 månader. Det är mycket frågetecken i den här matchen, så att man kan ju inte komma in och snacka momentum någonstans. Hur kommer det påverka? Det är en livslång dröm för Weidman att tävla i MSG. Kommer det vara adrenalinpump eller kommer det vara adrenalindump? En som har allt att vinna i den här matchen är Joel Romero. Han är ju bad guy, har inget att vinna, kommer säkert bli utbuad från minut 1 till sista minuten. Han är väldigt konstig i uttalanden. Så att ja, vi får se vem påverkas bäst utav det här. Eller Joel Romero är väldigt lugn och manjana. Så att jag tror inte han skiter i om han blir buad eller vad som än händer. Men Weidman däremot, All American, ska typ han har lite mer press på sig. Ja, han har redan precis pratat om att möta Bisping. Jag tror han kanske går lite händelse i förväg. Vad händer mentalt, vart är han? Men enormt intressant match. Jag skulle vilja se det här som en main event i någon Syracuse eller någon Buffalo i New York State. Jag vill inte se den på det här kortet. Jag tycker Conor McGregor Alvarez kunde lyfta upp det här kortet själv, men för att jag ville se en femronders match. Jag tror att det är negativt för Chris Weidman. Vad tror du, hur tror du den här matchen kommer se ut, David? Med de här två brottarna? Det är svårt att säga. Det är lite som i den andra titelmatchen. Då tänker jag på Woodley och Wonderboy. Ja, precis. Alla vet att Joel Romero är farlig i 7 minuter. Och även i Conor-matchen. Liksom, alla de här matcherna är folk som är explosiva eller har bra timing är alltid farliga liksom, tills de blir trötta. Och jag tycker att Chris Weidman är mycket mer komplett MMA-fighter. Och om vi snackar MMA-brottning så menar jag med dirty boxing, med armbågar och med knän. Och då är han bättre än Romero. Sen kan jag inte gå jämföra brottningen, för att Romero är ju liksom världsmästare i brottning. Men det beror lite på vad som händer i första slagväxlingen. Som sagt, vem har bäst dag mentalt? På den här nivån är svårt att säga. Liksom. Vad behöver Romero göra för att vinna? För att komma in i alla fall och ta övertaget? Nej, han behöver vara lite så här galen ko. Hoppa och knä och liksom vara lite galen. Så att ruska om Weidman lite, som han kommer från en ganska stor förlust och har varit borta länge. Och liksom, han har ju press på sig, men å andra sidan så har han allt folk med sig. Så att det går lite hur man hanterar där också. Så att man, ja, alla är olika. Jag gillar ju som sagt att fightas hemma. Då har man folk med sig. Jag oavsett om du har jobbet bakom. Liksom. Precis. Och en del gillar inte det, för de känner mer press. Nadine, vad behöver Weidman göra när han kliver in där? Ja, alltså jag tycker när man tittar på Joel Romero så märker man att han är ganska ny som striker. Och man tittar på honom så han rör sig väldigt mycket. Och sen planterar han sina fötter och sen kommer han med sin attack. Han kontrar väldigt sällan och han behöver lite tid för att sätta upp sina attacker. Så att det handlar verkligen om att hålla en hög aktivitet på honom. Ligga på och ligga på med jabben. Det som är orosmomentet är att man går ju rakt emot de här extrema vapnena. Men ge honom inte tid att plantera sina fötter. För han är inte riktigt lika mogen som striker som Chris Weidman är i den formen. Och sen självklart då, jag tror att Joel Romero kommer gå på en del nedtagningsförsök, om inte annat för att försöka cementera ronderna. Och där ska ju Chris Weidman undvika att ge upp några poäng, speciellt i de här första två ronderna som vi ser kan bli väldigt kritiska för honom.
Jag tycker Weidman har en betydligt bättre stand-up likt det Nadim är inne på. Jag tror han har bättre haka också. Så att, jag tror att Weidman är en kille som kan ta smällar. Och jag ser inte Romero kunna avsluta. Så att vinnaren är ju det på det sättet som Nadim säger. Squeeza nedtagningar i slutet av ronderna och kunna få det här poänget liksom för att cementera rondsegen. Ska vi kolla hur jag tror även, jag håller med Hesse, men jag tror även det finns en bra chans att Romero kan träffa Weidman. Vi såg ju, vi har ju sett lite Weidmans förmåga att ta smällar, både mot Luke Rockhold och även mot Vito Belfort, den match han vann. Att tidigt där så ibland så blir han lite, ja, han är inte riktigt med på när det smäller direkt. Och det här är ju en nivå upp i form av den kraften som kommer mot dig, den atleticism som kommer mot dig. Ibland kan den timingen vara väldigt så wow. Du känner med Mark Henry. Oj, förlåt, jag glömde. Ska vi slänga upp oddsen här bak så får vi se hur de ser ut och vad oddsmakarna säger. Mm. Någonting som är spelvärt? Ja, Joel. Tycker jag definitivt. Vad tyckte du var spelvärt? Joel Romero. Vinst! Joel Romero, alltså jag ser ju den här matchen som 50-50. Nej, för helvete! Definitivt, så... Ja, men satan, en perk eller? Vi måste byta Nadim mot någon kunnig här. Lugn, galan ska vara på lördag. Ja. Jag tror att du kommer få checka upp det där. Ain't gonna happen, my friend. Enligt Hesse så ska Conor McGregor bli nedtagen varenda rond, varenda minut och inte ha en enda slag. Glöm inte, glöm we inte. We will det. See. Yes. Nej, aldrig, över min döda kropp att Joel Romero är en vinst. Jag har Weidman som segrare alla dagar i veckan i den här matchen. Vi förstod det. Nej, men för helvete. David, vad känner du här? Spelvärt eller vad jag tror? Nej, spelvärt skulle jag nog säga. Vi kommer ju till era tipsrad sen. Nej, spelvärt är väl Romero. På? Om man vill slänga pengarna i sjön. Ja, slänga pengarna i sjön. På TKO eller? När jag säger spelvärt, då säger jag att det är hög risk. Men det är värt, för att du får ju betalt för det. Om det men jag tycker inte rewarden är så pass bra för den risken. Nej. Om man ska vara helt ärlig. Det är 2,40. Ja. Hade varit 3,50 där jag sagt, ja men nice. Fan, Tyron Woodley har 2,60. Jag hade nog sagt en TKO eller KO är spelvärt. För att det, jag tror att det är så. Och det är ändå 4,33 gånger pengarna. Ja, alltså det hade jag tyckt spelvärt. Men jag tror alltså vi glömmer av att det var snubben som var utslagen av Tim Kennedy och borde förlorat den matchen. Ja. Och Tim Kennedy är ingen fucking rockstar on the hands. Nej. Så att jag tror Weidman kommer faktiskt, Weidman kommer träffa han i någon slagväxling. Och när väl nere tycker jag att submission är prisvärt. Spelvärt. Jag ser Romero att han skulle kunna vara favorit mot alla i mellanvikten de första 8 minuterna. Jag tyckte till och med att han förlorade matchen mot Jacare om jag skulle vara ärlig. Jag håller med. Men han var fortfarande det var han förlorade matchen mot Tim Kennedy. Ska jag få den också? Ja, nej. Jo, men det var ju Stoolgate. Han var ju helt ute. Det var ju Tim Kennedy. Det var ju hans hörna. Han var ju med på det. Nej, jag köper. Jag ser vad. Har ni sett? Men du kommer med att tro på Chris Wine all the way. Nej, Weidman. Som sagt, vi kommer till era tipsrader alldeles strax. Men om vi bara lyfter kortet i sig så är den ju väldigt, väldigt stabil. Så är stabil är ju underdrift, va? Ja, men jag måste ju vara lite professionell. Kan du säga världsklass eller astronomisk? Okej, världsklass. Wow, vilket jäkla kort. Ja, tack. Så får vi väl faktiskt säga. Och utöver de här matcherna som vi har pratat om, finns det någon match som ni känner lite extra för, som ni ser fram emot? Jag tycker det är tre man måste nämna. Det är ju det går inte. Men Khabib Michael Johnson, alltså det kan ju vara en number one contender match. Vad står och det Khabib? Betyder lite extra för oss också, för att vi har en svensk som har varit in i ett namn där. Ja, absolut. Och framförallt Khabib, alltså han är ju den med främst rekord av de obesegrade, 23-0-7-0 UFC. Vart står han? För att han mötte ju Daryl Horcher sist. Nu är det ett helt annat motstånd, för Michael Johnson har sett bra ut. Jeremy Stevens, Frankie Edgar, jag tycker på något sätt att de har ju blivit länkade till Conor också på ett stort sätt. Många trodde ju att Frankie, exakt, och även många som trodde att Frankie Edgar skulle vara den som gick den här main eventen mot Conor. Och sen Thiago Alves, Jim Miller. Throwback fight. Vad länge man har väntat på Thiago Alves lättviktsdebut. Det känns som att han annonserade det. Jag visste inte att den var på kortet. Nej, den är på kortet. Det var en main event. Ja, fan vad bra. Ja. Så att han snackade väl om att han skulle gå till lättvikt typ i början av 2015. Så det har tagit tid att komma ner till den viktklassen. Och båda de här var ju liksom med när jag började kolla på UFC för massa år sedan. Så att nej. Sjukt kul. Och jag tror Jimmy Miller har bra chanser att faktiskt vinna. Och han är underdog. Så att,
ett spel man kan hålla utkik för. Ja. Intressant. Är det någon som ni vill flagga där? Någon match? Jag vill flagga för flaggade fighters. Vi får se hur det blir. Hoppas inte det blir någon jävla dopingskandal första som händer. Nej. I 2005. Det skulle vara jävligt jobbigt. Fighters. Men det här är brutalt kort. Det här är överdrivet. Vi har 8 main events. Fucking Thiago och Jim Miller kan ha head main event av Fox-kort. Oh. Nej, det är Pennsylvania. Väldigt, väldigt stor dag. Texas Alabama. Men nackdelen med det Hesse varit inne på. Jag tycker det är 2 matcher här som verkligen förtjänar att vara 5 ronder. Det är Chris Weidman mot Joel Romero och Khabib mot Michael Johnson. Just för att när det är liksom en så klar number one contender match. Vi såg ju... Kunna få ut en rättvis bild också. Ja, och vi såg ju hur missnöjda vi blev när Joel Romero mot Jacare var 3 ronder. Alla stod exakt och hade olika poängskor. Jag tror att Ari vill få tillbaka lite av sina 4,7 miljarder dollar som han lägger ut. Så att jag tror att han sagt, vet du, packa det här kortet. I gotta get my benches back. Det är julafton snart, vi måste betala dyra julklappar. Precis. Nej, vi håller ju verkligen oss eniga med om att det är ett jäkla bra kort. Sen måste de ju signa David Bjelkedo, han vill ha fet sign-on. Mm. $1 million. Precis. Ja. Men för er där ute, se till att inte missa softcoacherna som sätter igång 23.00 på lördag strax innan galan här. Då vi sitter här i studion och grabbarna Kave och Lars kommer svara på frågor och ha gäster. Allt möjligt. Ska vi gå över till en tittartävling som vi har? Åh jävlar, har vi det också? Jäklar, jag har massor med paket här nere. För er där ute så har vi en tittartävling i samband med Fightershoppen. Där ni har chansen att vinna massor med bad boy-prylar. Och nu ska jag faktiskt försöka ta mig ner här och plocka upp lite grejer. Jag vill säga, Nadim, du får vara min hjälpreda här och... plocka fram lite. Ni där ute, ni ska alltså svara på lite frågor för att kunna vara med i den här tävlingen och vinna massor med bad boy-prylar signerade utav ingen mindre än Alexander Gustafsson. Jag tänkte precis säga, ska de få äntligen ett vettigt pris signerad av min autograf? Eller, om du vill. Q4-t-shirten. För någon där ute som skulle vilja ha Hessis autograf, då går ni till Bokhaus på Regeringsgatan. Och du kan få det även här också. Då ska vi se. Och vi har även bad boy-handskar här. Vi har tandskydd. Det behöver jag. Är inte de här David brukar slå Hesse med? Ja, ah. Ah, precis. Handflatan för att det är inga no marks. Härliga mössor, nu när kylan är framme. Vi har lindor, vi har nyckelringar, massor med grejer. Och det är som sagt 10 stycken hela t-shirtar man kan vinna som Alexander Gustafsson har signerat. Så att se till att vara med i den här tävlingen, och den kommer finnas på kimura.se. Men jag har faktiskt frågorna här. Får vi se om ni kanske också kan vara med och tävla. Den här mussan vill jag ha. Så att om det är någon som inte har en mussa hemskickad, då... är det vem som har sånt den? Eller går inte med den, förlåt? Eller? Jag tycker, här David, du kan sätta på dig halsduken, göra lite reklam. Slår det han på käften? Här, kan du sätta på dig mössan? Jajamensan, den här vill jag också. Nu kommer ingen vilja vinna den. Sup? 209. Snyggt, snyggt. Ta munskyddet du. Frågorna är som sagt, fråga nummer 1. Vad ger Conor McGregor via TKO i odds på Unibet? Noll. Fråga nummer... fråga nummer 2. Vad kostar Bad Boy Mahler Signature t-shirt på Fightershoppen? Fråga nummer 3. Hur slutar matchen mellan Conor McGregor och Eddie Alvarez? Och slutligen fråga nummer 4. Hur slutar matchen mellan Joanna Champ och Carolina Kowalkiewicz? Mycket snyggt. Mm. Så sätter man alla de svaren rätt, då är man med i just den här tävlingen om att vinna. Ja, det blir ett litet paket. Vi kan inte riktigt säga vad exakt det blir. Sätter ni här får ni en present av mig på Bokhaus också. För det här är omöjligt. Ni får någon... Omöjligt är det inte. Det här är skitsvårt. Snyggt, snyggt. Du måler. Som sagt, vi har ju både benskydd och tandskydd och handskar och allt möjligt. Så se till att vara med i den här tävlingen. Yes. Det är riktigt roligt. Hörrni, ska vi gå över till tipsraderna? Vi pratade ju lite grann när David sprang in här. Pokalen står fortfarande kvar. Det är ingen som fick alla rätt på förra veckan. Man måste ju ta bältet för att få bältet. Postmaster. Precis. Just nu så är det du, men prime time kan dö. Ja. Det kan dö ut väldigt fort. Så var försiktig. Ja, vi får se. Man måste vara ödmjuk också. Super för Lammas guillotine. Ska vi kolla på David? Vi börjar med dina tipsrader. Champ. Hur känner du inför den här tipsraden? 19 gånger pengar. Ah, men skoja inte! Vänta lite. Motivera, varför valde du de här? Samma också. Nej, jag ser ingenting. Eddie Alvarez
Jag har han. Det är en, som sagt, det är en väldigt, jag tycker att i alla fall tre av de här matcherna är jävligt svårtippade på grund av att det finns en knockout-faktor i de matcherna. Mm. Och det är tidiga avslut. Så det är lite 50-50 där i ronde 1 och 2. Men i och med att det går 5 ronder så har jag satt mina pengar på Edelweiss. För att jag vet att går det förbi ronde 2, då ser det väldigt ljust ut för Edelweiss. Nästa match, Steven Thompson, samma sak där. Steven Thompson behöver akta sig första ronden för hans överhands höger. Jag hävdar att hans kondition inte heller på topp i den bemärkelsen. Han har mer vapen att avsluta. Jag ser bara han är bättre fighter. Mm. Och det är också 5 ronder. Jag tror på upset. Jag tror att Carolina kommer vinna. Jag tror Joanna är lite för bekväm. Hon har bytt camp. Hon har inte det där momentumet som Carolina har. Hon kommer underifrån för att gå upp. Medan hon har planat ut lite. Och jag tycker att hon såg inte alls så övertygande ut i sin sista match. Alls. Som Nadde tycker. Jag tycker att Chris Weidman är den bättre MMA-fightern. Han har mer rutin. Han kan ta en smäll, har vi sett. Han kan komma tillbaks. Han får akta sig för galna kohoppknän och galenskaper i rondet. Och klarar han det så... Klarar han kosjukan. Ja, klarar han det så... Men det är liksom sådana killar som... Det kommer liksom dubbelhöger och såhär... Mm. Konstiga grejer. Det är det han måste akta sig för. Men ja, jag hade också velat se den matchen i 5 ronder. Då hade det inte varit något snack om saken. Nej. Att Chris vunnit. Men 19 gånger pengarna. Ja. Saftigt. Ja. Jag vill säga att jag sticker ut hakan lite med Carolina. Mm. Men det måste man göra när man spelar också. Jag tror ändå att hon kan pull it off. Mm. Hesse. Ja, det här är ett skämt. Varför har du gjort det jobbigt för mig? Nu har vi likadan jävlar. Är det sant? Ja. Så. Men du vet att hur blir det om vi sätter... Okej, då ska jag sätta med lite mer accuracy. Jag säger Eddie Alvarez because I don't like that gingerhead mofo. Det räcker för honom. Du gillar Parre. Hur när kan man du har ställt honom? Till en show. Jag gillar långsamma Parre. Jag gillar inte snabba Parre. Jag gillar långsamma. Och Eddie Alvarez är den mannens underground king som äntligen får sin payday. Jag tror att han kommer vinna by mass destruction of Conor. Vi såg Conor ha svårt mot Minimi Mendes som har tränat två dagar, bruten fot och fokuserat på bantning och han blir demolerad i 2 ronder innan han blir träffad. Och jag tror att Eddie Alvarez kommer gut it out. Nate Diaz visade att your power ain't good enough for 155 up och han kommer väga 170-175 pounds när matchen går. Så att dina midget dvärgslag, skicka hem dem till SBG, fucking Ireland, go back to where you came from, pussy. Är det Alvarez? Yes. Okay, var det det vi pratade om? Ja, jag trodde vi analyserade matchen. Steven Wonderboy Thompson rör sig alldeles för bra. Han kommer träffa, pricka. Kommer vara alldeles för avig. Alltså när han... Vi säger att han har bra över hans höger. De han har träffat dem mot är... Jay Heron som är en skådespelare. Kostchek som inte rört sig på 10 år. Och Robbie Lawler som var alldeles avvaktande. Ja. När han mötte tekniska bra fighter så fick han det jobbigt. Nu kommer folk nämna Condit matchen, men Condit var på väg att ta över den matchen innan han förlorade. Thompson är alldeles för superior. Carolina, jag tror på upset. Jag tror att just att Polen versus Polen kommer spela stor roll för Joanna. Hon vill visa att hon är top dog. Hon kommer spänna sig, hon kommer vilja bevisa att hon är bättre. Inte bara för sig själv, inte bara för USA utan även för hela polska folket. Hon har valt den här taktiken att vara, du vet, den här snacka sig till. Och hon har bytt camp, jobbigt, det ena och det andra och tredje. Chris Weidman kommer ta en smäll, kommer visa Madison Square Garden. Han kommer dra all jubel den matchen. Han kommer bli galans stjärna och han kommer göra show. Och han kommer kalla ut Faggot Bisping. Förlåt, det var fel ord att säga. Han kommer kalla ut Moron Bisping. Jag får inte säga ordet, det är ett fult ord att säga. Jag tar tillbaka det. Behöver inte kutta det med heller. Men det är bra att man ångrar sig direkt. Nej, men det är ett fint ord att säga så. Men Bisping brukar använda det, så jag vill använda hans egna ord. Men Bitch Bisping kommer han kalla ut. Så att det kommer bli en bra, bra så här, efterspel. Man tar en spade och bara gräver djupare och djupare. Nej, men jag måste säga något svordom till Bisping. Jag måste förlägga till en sak också. I Edelweiss-matchen så kommer inte Conor ha längden. Nej. Det kommer inte vara så här att han möter en kille som är kort i den här matchen. Jag tror det kommer spela stor roll också. Och det har vi sett. Ja.
Det har vi faktiskt. Det är en viktig, viktig detalj. Mm. Yes. Ja, men fan vad grymt. 19 gånger pengarna även för dig. Men hur blir det nu om båda två blir champs? Still a champ. Nej, men det är okej. Okay. Man får sharing is caring. Okay. Men vi får kolla på hur Nadim har valt att spela. Nej, men jag tror så här att du kommer fortfarande hävda att det är din för att ingen har tagit den ifrån dig. Vi kan fråga vem som skickar in svaren först. Ja. Okej. Okay. Kanon. All right. Nadim. Till den rätta tillfrågan. Yes. Oh my lord. Vi börjar med Conor McGregor. Och jag tror ju att hans brottning håller upp på ett bättre sätt än vad grabbarna gör här. Och han kommer få det gjort i första eller andra ronden. Tyvärr tar Eddie Alvarez för mycket stryk. Steven Wonderboy Thompson. Om han också klarar sig förbi den här första ronden. Den här första explosiva bursten som Tyron Woodley har. Så ser han definitivt kontrollera och dominera den här matchen. Joanna Jędrzejczyk mot Karolina Kowalkiewicz. Jag är villig att gå så långt och säga att Karolina inte tar hem en enda rond i den matchen. Oj, för Joanna är bättre i alla avseenden. Mm. Man måste ju sticka ut hakan ibland också. Absolut, men det är tråkigt när man har fel. Och sen sista, där jag sticker ut hakan lite då och väljer en underdog, så gör jag det i form av Joel Romero. Mm. Håller med det David sa, hade det varit 5 ronder så hade jag valt Chris Weidman alla dagar i veckan. Men just för att jag ser att Joel Romero både kan avsluta tidigt men också framförallt vinna de 2 första ronderna i 3 ronders match. Hey. Så ser jag att det är väldigt stort spelvärde och också honom som knapp favorit. Därför jag valt honom som 6,78 gånger Nadim, pengarna. Sätter du den här raden? Mm. Alltså jag lovar dig. Du kan peka på nästan vad du vill som inte kostar allt för mycket. Du vet att vi håller på att spela in. Aj, jag sticker ut taket. Sätter du den här raden? Du har en riktigt bra present. Sitter du nästa sändning bara över kropp? Nej, för fan, chipsfattarna får inte visa slide. Nej, jag är osäker. Men är det en present till mig? Nej, men jag ska ge en bra present. En bra present. Alltså sätter du den här, då får du en bra grej. Alltså. Du får hela paketet från frukost till utgång. Alltså betald, all inclusive. Nice. Ja, vad trevligt. 100%. Oj, nice. Jag sticker ut hakan. Nice. Det här kommer aldrig vinna. Får jag också vara med i den här tävlingen? Ja, men det här aldrig. Över min döda kropp. Och då ska ni veta att Q4 har börjat dåligt för mig, men... Vi får se. Det är verkligen inte många dagar kvar sätta den här. Tills vi får veta det. Om vi har en ny champ i studion eller inte. Jag tror det blir delad vårdnad. Kanske, mycket möjligt. Ja. Hörrni, ska vi avsluta med lite si or no? Eller njet? Fråga nummer uno. Kommer McGregor att bli historisk på lördag och bära 2 bälten samtidigt? Si. No comprende! Por favor. No. Fråga nummer 2. Är den stora nyheten med Conor att hans flickvän är gravid, tror ni? Njet. No. Jag har ryktat att han träffade en kille. Ja. Nej, men jag tror si. Si? Mm, det tror jag också faktiskt. I couldn't give a scrap ass, motherfucker. Men det svarar inte på den här frågan. Nej, see you no. Gå hem till Irland. See you no. No. Bra. Fråga nummer 3. Är Bisping rädd för Shakare? Oh, tack och du. Si. Signora. Si. Comprende. Kommer vi att få se en classic Romero, det vill säga fusk på lördag? Si. Nej, no. Inte. Den hade ni inte tänkt på när ni tippade. Nej, precis. Fuskpoängen han... Poängavdragen. Kommer han få sig tight eller shorts? Det är det som frågan. Här säger si. Han är once a cheater, always a cheater. Ja, faktiskt. Och sista frågan. Kommer ni att sitta uppe och kolla på galan live? Si. No. Oh, herregud, skäms. Nej, men den här galan måste man ju se varenda sekund. 06:00. Jag kommer inte kunna se. Det är då man är som piggast. Nej, för helvete. Det är runt 3-4, det är jobbigt. Om du käkar amfetamin på kvällarna. Jag hoppar där alltså. Massor med mango och frukter, då håller man sig pigg. Nej, för fan. Men hey boys, vi är klara för idag. Det har varit ett ganska långt avsnitt. Ni fick till och med inte ens fylla på kaffet. Nej, jag hann inte sno Davids kaffe heller. Jo, i början, innan vi började. Och vi syns på söndag så spelar vi in. Men där ute så är det ingen skillnad för tittarna. Men på lördag så smäller det UFC 205.
äger rum. Och fredag ute så kommer softcoacherna äga rum på lördags 3.00 så startar det. Då vi har en liten uppesittarkväll här inne i studion och värmer upp inför galan och pratar och har det mysigt. Fram tills dess så är ni med i tävlingen om dessa grejer. Massa benskydd, det är handskar, det är signerade Alexander Gustafsson t-shirtar i form av bad boy-paket. Allt möjligt, se till att vara med i tävlingen som finns på kimura.se. Vi finns på webben, vi finns på Twitter, Instagram, Facebook, överallt. Tack för idag. Tack. Boys. Tack, tack. Jag glömde säga en sak. Fan vad dålig media cover. Unibet, det enda spelbolag som tar min sport på allvar.